of. And you will end this. I'm just getting warmed up. This is Von Clausewitz shit. Total fucking war. I'm gonna pull the whole thing down. I'm gonna bring the whole fucking deceased, corrupt temple down. It's gonna be biblical. Give you anything you like. You want free college, energy, mortgages, whatever you like. You have come to the right place. Why? I'll tell you why. Who can take your money? Who can take your money? With a twinkle in their eye. A twinkle in their eye. Take it all away and give it to some other guy. The government. The government. The government can. The sunrise. Who can tax the sunrise? Who can tax the trees? Who can tax the trees? Let you run a business and collect up all the fees. The government. The government. Oh, the government can. The government can. And the government can, 'cause they mix it up with lies and make it all taste good. Constitution. And who can give a bailout? Who can give a bailout? Tell us to behave. Tell us to behave. And make the founding fathers roll over in their grave. The government. The government. Oh, the government can. The government can. And the government can, 'cause they mix it up with lies and make it all taste good. Their economics are fictitious. Soon we'll have to eat our dishes. Delicious. Oh, who can be a failure? Who can be a failure? In so many ways. In so many ways. And instead of getting fired, hey, we'll give ourselves a raise. The government. Ja, det där känner jag i alla fall. Jag var en start som hette duga. Jag vet inte, har ni sett det där förut? Nej. Jag känner till konceptet, men... Han är sanslös, den här killen. Det är som man blir så glad hela vägen in i hjärtat. Ja, här sitter vi nu och det är fredag, va? Då borde man egentligen varit på systemet och superseriedlös som alla andra gör. Men det har jag inte gjort och så. Så vi sitter här nu och ska vara lite nykterister ett tag. Skönt, va? Och till vänster då har vi alltså då Tobbe Westerhäll. Har du ljud i din mick, Tobbe? Ja, det tror jag. Eller... Härligt. Jag får utslag på. Ja, det låter. Du hörs. Du finns. Det är bra. Ja. Och till höger om mig då, beror på hur man tänker. Inte alls till höger om mig, långt härifrån. I ett land, långt härifrån. Så sitter Thomas, juridisk jiu-jitsu. Tja, Thomas. Hej, hej. Tja. Och det här, idag tänkte jag
det pratas så mycket på nätet om det här med att makten utgår från folket. Och en del är helt desillusionerade och tänker, oj, oj, oj. Och andra tänker, nej men vi har ju makten vid folket. Vi röstar ju var fjärde år och tycker det är toppen. Och så finns det lite olika lagböcker och går. Jag har ju alltid haft det här med civil olydnad. Jag vet inte vilken lagbok det går under, men oftast åker man dit, kostar pengar. Och så har vi Tobbe där som är jurist faktiskt. Och en väldigt trevlig kille också. Thomas har hand om det här natural law. Och det är någonting som alla undrar över. Kan man hänvisa till det? Finns det egentligen? Eller är det en önskedröm? För mig är det en önskedröm. Och så. Och där, då tänkte jag, då sitter vi här ikväll. Och jag är den svartvita gubben i mitten här. Och så har vi ju Tobbe och Thomas. Och ett bra upplägg för att börja den här så kallade lilla rundvandringen i jag vet inte vad man ska kalla det från. Det är långt ifrån naturens lag kan man säga. För naturens lag är att någon är dum och så får han på käften helt enkelt. Men vi har ju lämnat det stadiet på något sätt, sägs det. Sägs det i alla fall. Men vi har ju trasslat in oss i ett nät av föreskrifter och vi har 880 lagar tror jag i Sverige. Jag googlade på det innan. Jag tror det är 880, ni får rätta mig sen. Och där står ju, en av lagarna är att vi är tvungna att kunna dem för att om man gör en grej på gatan och polisen kommer, det blir dyrt, säger de. Ja, men jag får gå här. Nej, det finns en lag nu, så det sen igår, som säger att du inte får gå här. Så nu kostar det 18 000 kronor och 3 jätter. Då är det ju bara att hinka upp de pengarna, för du kan aldrig säga, tror jag i alla fall, att det där visste jag inte om. Men det kan vi ju prata om idag, det är det som är grejen. Så då tänkte jag att den ena börjar och ställer en fråga till den andra. Det tycker jag är coolt, va? Och sen kan han svara på det. Och sen ställer han en fråga tillbaks. Och så giddrar vi lite grann fram tillbaks. Och allt det här kommer vara gjort i kärlekens tecken. Så de som väntar blodbad, de får kolla på någon tysk porrfilm under tiden faktiskt. Där händer grejer. Här händer inte sådana grejer. Här blir det bara lösningar. Solutions. Så tänkte jag, eftersom Tobbe sitter där på vänster sida. Och så han ser så glad ut och upplyst ser han ut. Och var. Ja, eller hur? Så jag tänkte om du kunde... Ja, eller hur? Om du bara snabbt kunde säga en presentation av dig lite snabbt sådär. Och sen kör vi Thomas en presentation och sen börjar Tobbe och ställa frågor och så. En fråga och så går du dit och så går du dit. Vem är du, Torbjörn Westerhäll? En glad jurist från västkusten. Vän till unge herr Bergstrand sedan många år från till. Praktiserar någon sorts bolagsjuridik och familjejuridik i en salig röra. Väldigt lite brottmål. Så jag och aldrig på den där frågan med han som gick på trottoaren helt ovetandes. Har en liten förkärlek för både rättsfilosofi och rättshistoria. I alla fall inom det här området som vi ska diskutera idag. Privat så spelar jag nog hellre elbas. Det är bra. Ja. Ja, det är schysst. Ja, men det är en bra representant. Ja. Ja. Du då, Thomas? Vem är du? Ja, jag är jag. Jag är vad jag är. Nej, jag är en vanlig byggarbetare och före detta medlem i ett motorcykelklubb och har råkat ut för en massa felaktig myndighetsutövning och utifrån det så blev jag mer och mer intresserad av vad rättigheter är egentligen. Mm. Och spenderar min fritid mest med att försöka få medborgaren att förstå skillnaden mellan vad rättigheter och förmåner är. Och vad det allmänna egentligen är, skillnaden mellan grundlag, lag och förordningar och hur man kan processera det i en domstol. Det är vad jag brinner för. Ja, det är skönt att ha den där, tycker jag, grunden till varför man gör det man gör. Så man inte bara hittar en grej man ska utbilda sig till och så blir man det, så kanske man inte ens passar som det. Och det är en sån kille som man inte vill träffa som läkare, brukar jag säga. Som inte har någon motivation till det han gör. Då kan du bli sjukare av ett läkarbesök. Hörru, Tobbe, om du ställer en
relevant, trevlig fråga till Thomas. Får vi se vad han kan svara på den. Och sen kommer han ställa en fråga till dig. För att det här är så viktigt, det här med Tobbes sätt att jobba på dagarna. Det är väl lite grann efter lagboken, va? Det måste ju vara det på något sätt. Ja, jo, men det är det ju. Absolut. Mm. Och Thomas sätt måste ju vara lite grann att luta sig mot någonting som alla undrar, vad är det där för någonting? Så det där kan bli hur sjukt kul som helst idag. Och vi ska köra allting i lösningens tecken. Det står ju solution där uppe, va? Ja, kan jag bara få göra ett inflik? Ja, absolut. Natural law är 7 principer som styr konsekvensen av vårt beteende. De här 7 principerna är mekanismer som styr verkligheten. I rättsprocesser, i vardagligt snack, så pratar jag inte natural law, utan natural law lägger fundamentet för mina rättigheter. Då rättigheter är existensvillkor utan krav på motprestation. Mm-hmm. Men tyvärr så blir vi idag indoktrinerade till att tro att vi har skyldigheter. Några sådana finns alltså inte, enbart byggt på premissen att jag existerar. Mm-hmm. Det är den kontroversen jag tar med mig in i domstolen. Okej. Okay. Ja, men då har man nästan svaret, tror jag, på Tobbes första fråga, tror jag. Vad är natural law? Men du kan ställa den själv, Tobbe. Jag vet inte vad du skulle fråga först. Vad är natural law? Jag tänkte nog kanske börja med, vad är natural law och hur står det sig gentemot den etablerade demokratitanken som vi ändå lever under idag? Ja. Kan du specificera frågan lite närmare? Vad menar du? Ja, jag menade egentligen bara det jag sa. Jag kan alldeles för lite om natural law. Jag har ingen aning om de här 7 principerna till exempel. En grundläggande... Dina 7 principer, hur står de sig kontra den demokratiprincip som vårt samhälle är uppbyggt? Ja, det är ju så här att natural law, de här 7 principerna, styr ju verkligheten. Som till exempel en av de största är orsak och verkan, handling och konsekvens. Det styr ju allt idag. Som till exempel om jag skulle råka köra på någon med flit, så är ju det då ett brott. Och då har vi då ett rättssystem som behandlar det som ett brott, byggt på orsak och verkan. Så har vi då rekvisit för brott också som måste vara närvarande. Men alltså, natural law-principerna är alltså oskrivna mekanismer som finns där. Som till exempel om du står vid ett stup och tar ett steg framåt, så kommer du trilla ner, eller hur? Till följd av att du tog ett steg framåt. Tar du ett steg tillbaka så hamnar du ett steg tillbaka. Så det kvittar hur vi än vänder och vrider på det, så kommer vi inte undan. Det här är mikro som makro. Däremot, så i ett rättighetsperspektiv, så vill jag med säga att natural law-perspektivet är mer eller mindre kodifierad i regeringsformen 2 kapitlet om de fria och grundläggande rättigheter. Som en form av en rättighet i vår det är existensvillkor. Utan krav på motprestation. Utan myndigheterna har ju inte någon som helst rätt att kräva mig. Eller på något form av ansvar. Enbart byggt på premissen att jag existerar. Så att när vi blir indoktrinerade idag till att tro att vi har skyldigheter, så har vi inte det. Det här stadgas till exempel i regeringsformen 2 kapitel 6 paragrafen. Att var och en är skyddad gentemot det allmänna. Och det allmänna är då myndigheter och dess myndighetsutövning. Ja. Mm. Fick du svar, Tobbe? Ja, mycket bra inledning. Okej, okay, coolt. Då är det Thomas tur att fråga Tobbe någonting om den vanliga lagen. Ja, jag börjar direkt på en förordning som jag brukar bruka. Men du som jurist, anser du att vi behöver ha körkort för att färdas på allmänna vägar?
Om vi behöver körkort för att köra på allmänna vägar. Ja. Ja, du. Jag anar en baktanke med frågan, men... Ja, baktanken är regeringsformen 2:8, där staten garanterar varje svensk medborgare rörelsefrihet. Ja, men du menar att rörelsefriheten skulle begränsas av körkortet här så, eller förstår jag? Ja, alltså, okay, så här, min position är att om jag ska åka till ICA och handla mjölk så behöver inte jag ha körkort för att ta bilen och handla mjölk. Eftersom jag inte engagerar mig i trafik. Okay. Vad är din position till det? Jag tänker att körkortet i sig kanske inte... Men det här blir ju... Ja, körkortet i sig kanske inte tar sikte i min värld i alla fall på just rörelsefriheten utan mer samhällsskyddet av att köra säkert och inte skada mina medborgare och så vidare. Du kan ju faktiskt välja att gå till ICA istället och köpa din mjölk. Ja. Eller på cykel. Absolut, men anser du att vi har rättigheter? Förlåt? Anser du att vi har rättigheter? Ja, vi har väl rättigheter och skyldigheter. Det är ju ett sånt system vi har byggt. Sen frågar du mina personliga åsikter så är jag inte helt stolt på allt som står i lagboken. Men jag antar att, eller anser att vi har rättigheter men även skyldigheter. Ja, okej. Okay. Ja, ja. Min position här är då klart och tydligt att eftersom regeringsformen stadgar att min rörelsefrihet är absolut under förutsättning att jag kan föra mig i trafik. För definitionen av trafik är att transportera gods eller personer mot betalning eller i tjänst. Så om jag inte är engagerad i trafik så åtnyttjar jag min rörelsefrihet. Och det är en rättighet. Den ges inte av staten. För det skulle betyda att staten ger ut rättigheter. Och så är inte fallet. Min existens beror inte på statens tillstånd. Detta stadgas då i regeringsformen 2:8. Ja. Men om man då tänker, Tobbe, du har ju en tanke här. Du sa ju att man kanske borde ha en frihet men samtidigt har man kanske en skyldighet också. Och jag ser ju, personligen då ser det som att om, det är klart att det är jättebra, det vet jag att Thomas sa också, han tyckte det med, att, vad ska man säga, att det är, även om man får köra en bil utan körkort så kanske det är rätt bra ändå att man har ett körkort. Men frågan är vad lagen egentligen säger och sen får man utgå därifrån. Jag vet inte, har du någon fråga till Thomas där som på något sätt är åt det någonstans? Mm. Ja, alltså, du sa ju förut, jag vet inte om du blir spikad med fråga, men vi kan väl ha det som en dialog istället? Eller vad blir det när vi är tre? Då är det inte en... Nej, vi kan köra en dialog, för jag sitter gärna bara här och lyssnar och fyller i. Vi kör en konversation. Ja, jag står för fylleriet här om man säger så. Ja, precis. Ja. För att det här är ju väldigt... Det är ju en spännande diskussion, tycker jag. Men du sa ju någonting här, Ulf, i inledningen om att vi har 880 lagar eller någonting, vad du sa. Jag tror det var det. 880 lagar tror jag det var. Jag tycker det låter väldigt lite, men... Det tycker jag också. Jag tror det närmar 80-90 000. Ja, jag tänker att... Här står det så här. Sveriges lag innehåller cirka 880 författningar. Det kanske är... Ja, varje författning kan innehålla extremt många olika lagtexter. Coolt. Bra, ja. Då vet vi det. Med den mängden så blir det ju lite ofrånkomligt att alla lagtexter kan ju inte lira i samma band, så att säga. Om jag får prata på det sättet. Mm. Men jag gör det för att du är med, så att det... Ja. någonstans så kommer ju saker och ting att krocka med varandra. Och det är ju någonting som lagstiftaren jobbar med hela tiden. Det får ju konsekvenser i allt vi gör. När lagtexter inte rimmar med andra lagtexter.
Så att jag tänker att just frågan om körkort, den har nog egentligen aldrig, nu gissar jag och det grövsta här, men jag har svårt att tänka mig att någon har, när någon skulle banka igenom den här lagen om att vi skulle ha körkort för att få köra, så har jag svårt att tänka mig att de satte den i någon regeringsformstanke, utan mer andra perspektiv, just folksäkerhet och så vidare. Det blir i min värld så blir det lite hårdradig om man ska koppla alla lagtexter till och helt friktionsfritt till våra grundlagar. Men jag förstår också Thomas tanke där att du är ute efter något bredare än just en körkortsfråga, men nu var det ändå den vi hade som exempel här. Ja, nu skulle jag komma till någon frågeställning, men jag sölade bort mig själv här. Ja. Men jag tänker så här också, för att som en grundprincip så har vi lex superior-principen. Ja. Alltså vi har en hierarkisk ordning som är två konflikterande lagrum mot varandra. Så ja. Ska ju den högre laghierarkiska ordningen på lagrummet gälla. Och så den prövas ju varenda dag i domstolarna? Ja, men jag tänker så här att många gånger så har vi då till exempel, gäller, vi kan bara ta trafiken, så alltså, om du är ute och du blir stoppad av en polis, du har inte körkort säkerhetsbälte på dig, så vill de att du ska betala böter för det här, och då är det okej okay, bara du betalar. Men du säger att jag vill inte betala, och så kallar de in dig då i en rättegång i tingsrätten. Ja. Ja, så väcker de då ett allmänt åtal mot dig. Mm. Ja, under förutsättning att du är ett rättssubjekt under allmänt åtal. Ja. Att du är en fysisk person och du vistas i kommunen. Och kommunen är en administrativ enhet, en politisk organisation. Så att, jag vet inte riktigt hur jag kan vistas i den. Men i alla fall, då uppstår ju problemet så här. Då har vi ju en grundlag som reglerar det här fenomenet, eftersom rörelsefriheten är lika grundläggande som yttrandefriheten i princip. Mm. Min rörelsefrihet kan alltså inte regleras av någon stat eller myndighet. Det är helt egentligen, om du tänker efter, det är helt bizarrt. Sen har vi då de olika laghierarkiska ordningarna, där grundlag går före lag, går före förordning. Så hoppar vi in på trafikförordningen. Så hur blir jag föremål för straffansvar ställt mot trafikförordningen? När en grundlag säger att du ska ha rörelsefrihet? Ja, och körkort är ju en licens för att bedriva trafikverksamhet. Och definitionen av trafik är ju att transportera gods eller personer i tjänst. Alltså det innebär att jag bedriver någon form av logistik där jag får betalt på vägen för att transportera gods eller personer. Som till exempel en buss då. Som när den inte transporterar personer så står det faktiskt ej i trafik på den. Det här är någonting som är definierat i Black Law Dictionary. Vad trafik är. Det är alltså en kommersiell aktivitet. Så det är därför trafikförordning är just en förordning. Och inte... Så du menar att jag behöver ha körkort för mitt privata körande alltså? Nej, du behöver inte köra för ditt privata körande. Men däremot om du ska engagera dig i aktivitet där du tjänar pengar på att transportera gods eller personer från punkt A till punkt B i någon form av reglerad trafikverksamhet, så ja, då måste du ha licens. Ja. Det är min position. Ja. Ja, Tobbe, vad säger man om det? Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga på det. Jag har inte mött den ståndpunkten förut. Och jag har heller inte läst på det, men vi är väl tillbaka på min fråga om demokratitanken där. Vi har skapat ett system, och då, nu säger jag inte att demokratitanken är det bästa vi har, men det är ändå det systemet vi lever under. Och ur demokratitanken så har vi skapat en just
oerhört stor mängd lagar på gott och ont. Och alla är inte helt genomtäckta. Så är det. Men det är också därför jag har rätten att pröva lagarna i våra domstolar. Också ett system man kan ha åsikter om. På gott och ont. Ja, jag kan ju komma med en, kanske en, vi har ju regeringsformen 2.20 som jag kallar en portalparagraf. Där uttrycks att grundläggande fri- och rättigheter kan inskränkas. Och där står det klart att det måste ske genom bemyndigande genom lag. Men om man läser den och lite mellan raderna så innebär att det måste finnas en kommersiell nexus till det allmänna för att jag ska bli föremål för allmänt åtal, till exempel då trafikförordningen. Jag använder den som referens. Och det innebär då att när jag till exempel startar ett företag, och med logistikföretag, och du ska bedriva trafikverksamhet som är licensierad verksamhet, då behöver jag ju givetvis ha körkort för att framföra de fordon för att jag bedriver sån verksamhet där jag transporterar gods och personer mot betalning. Finns den här kommersiella nexen i formell dokumentation hos någon myndighet, så finns det då bemyndigad genom lag enligt RF 220 att hålla mig till straffansvar eftersom jag då åtnjuter ett privilegie, en förmån, när jag valt att inkorporera och organisera mig inom någon myndighet och får då möjlighet att tjäna pengar på folkets redan uppbyggda infrastruktur. Och då är jag full straffansvarig mot trafikförordningen och körkortslagen och så här. Och då därför så kan regeringsformen då 2:8 inskränkas, alltså min rörelsefrihet, när någon sån kommersiell nexus finns på plats. Ja. Jag skulle stoppa in en grej där om det går. Ibland tror jag att många lagar som vi har är av gammal vana, va? Man vänjer sig vid en lag och så tycker man den är, ja, det är ju naturligt, den har varit där 100 år. Det fanns en lag förut i Kalifornien, tror jag det var, att om en tjej ska köra en bil så ska det vara en man i en bil framför med en röd flagga. Och det var ju liksom någonting som alla följde och tyckte det var väl bra. Idag skulle man se det som lite taskigt mot tjejerna, kan man säga. Och då tänker jag lite grann på att man ska ha körkort, om vi nu snackar om körkort, men jag har ett annat fall vi ska ta sen. Men om man nu pratar om körkort så är vi ju vana med att köra en bil, då klart du ska ha körkort. Självklart. Och så accepterar vi det. Och så skaffar vi körkort. Så finns det vissa grejer som jag brukar tänka på. Om man jämför då, det finns ingen körkort för att köra resebåt på sjön. Man kan köra båt bara helvete med värsta största segelbåten och motorbåtar och allting. Och köra på höger och vänster sida och allting. Det är bara gasa, det är helt anarki där ute. Och det vet jag som gammal segelgubbe. Man svor på alla de här motorbåtarna som stylar runt på alla sidor om en segelbåt. Och den accepterar vi att man behöver inte ha ett körkort för att segla på sjön. Och då man tar det lite djupare ändå, det här med körkortet som vi har, det tycker man då det är så naturligt. Och jag håller med Tobbe där, liksom, men vi har ju körkort och det kanske behövs och allt det där. Samtidigt förstår ju Thomas ett gäng, om man säger så. För att min mor, när hon började köra bil igen då, efter att min far gick och gjorde något annat här i tillvaron, han skaffade vingar för pengarna, kan man säga. Då började hon köra bil som en vettvilling. Nej, förlåt morsan, förlåt. Nej, men hon körde väldigt fort, om man säger så. Och hon fick även framföra en Fat, vad heter de? HDS 1200 kubik, är det inte det? Fat Bob eller någonting, va? En stor. Han fick köra stor motorcykel och gasa på hur mycket som helst. Hon har aldrig suttit på en motorcykel med den där bak. Och då tänkte man så här, vad var det körkortet värt för någonting egentligen? Och så får man köra 110 på motorvägen på sommaren. Det är lite lite faktiskt om det är fin väg. Om vi nu skiter de nya farterna. Och sen när det är blixthalka, då får du också köra 110 egentligen faktiskt. Även om de säger att du ska reglera farten. Men till vad då? Så där tycker jag det är lite kul att tänka. Jag vill bara slänga in den brasklappen. Så välkommen Torbjörn och säg någonting på livet. Mm. Ja, i stort sett all trafiklagstiftning vi har
bygger väl egentligen på säkerhetstanken mer än rörelsefriheten i och för sig. Men jag, och nu kanske jag gissar lite också, jag är inte som sagt extremt påläst på just trafiklagstiftningen. Så. Jag hade en far som var väldigt aktiv inom den världen. Men det är inte alltid man lyssnar på sina föräldrar. Jag tänker också att Thomas kanske är ute efter något mycket större än just frågan om körkort. Vilket jag uppskattar för diskussionsunderlaget här. Helt korrekt. Absolut. Ja. Jag kan bara säga att du har helt korrekt där, Torbjörn. Alltså, det är så här. Det är så här. Kommun är en administrativ enhet, så den administrerar fysiska, juridiska personer. Det är det jag vill komma åt. Ja. Ja, och den regleras kommers inom ett territorium. Mm. Och enligt American Jurisprudence så stadgas det att en kommun behöver två saker. Den behöver ett territorium och invånare. Och invånare betyder inhabitant. Enligt jurisprudence betyder medlem av företaget, och det här stadgas också i kommunallagen 1 kap. 5 § om medlemskap i kommunen. Ja. Och den hänvisar då till folkbokföringslagen, och där står det om ordet person. Och definitionen av ordet person är så här: en person är inte en sådan, inte för att han är människa, utan för att rättigheter och skyldigheter tillskrivs honom. Det sker då alltså när du inkorporerar dig, organiserar dig genom en rörelse, så anses du vara en fysisk person. Det står också: person är det juridiska subjektet eller substansen till vilka rättigheterna och skyldigheterna är attribut. En enskild mänsklig varelse betraktad som att ha sådana attribut kallas av jurister för fysisk person. Och en fysisk person definieras i proposition 1974:56-7, så står det att en fysisk person anses, en fysisk person i alla fall enligt den proposition är någon som bedriver en rörelse. Och där har du den, vad ska man säga, kommersiella kopplingen till det allmänna, som då bryggas, som hänvisas då till regeringsformen 2:20, där inskränkningar av våra fri- och rättigheter får göras. Så när den kopplingen görs, så blir vi då, anses vi vara fysisk person och har då hemvist i kommunen och beläggs då med skatteplikt och andra avgifter för att vi åt ett privilegium. Och det här är all form av myndighetsutövning. Får jag backa lite, för jag vet inte om jag hängde med riktigt. Menar du, eller förstod jag fel nu, eller menar du att man bara är ett rättssubjekt som privatperson om man driver en rörelse? Eller? Ja. Du är inget rättssubjekt. Så att om jag inte har en rörelse och är arbetslös, så är jag inget rättssubjekt alltså? Nej, hur skulle det kunna vara det? Som invånare i landet Sverige, i landet Sverige och i Västra Götalandsregionen och i Orust kommun och... Orust, ja, vad bra. Jag har en kompis där. Ja. Då har du två. Yep. Ja, precis. Jajamensan, då har du två. Ja. Så att det jag finns ju med i både röstlängd och tyvärr även i skattelängden, så att säga. Det, vilket absolut. Också andra lagstiftningar som då markerar mig som någon sorts rättssubjekt och individ i samhället. På gott och ont. Så du föds, alltså... Jag vill bara lägga till en grej snabbt här. I kommentarerna där, jag tar upp alla kommentarer som är schyssta. Ja. Det är en skrattande gubbe, då tar jag inte upp den som den här. Det är skrattande gubbe. Ja, men det är ju från NMR. Han har inte riktigt gruppat det här. Nej, men jag tänkte det säga till då. Jerry, och om det är någon mer som gör det,
skriv schysst och rakt på sak. Oavsett om man tror på en sak eller inte, så skriv bara rakt och snyggt, va? Så blir det jättebra faktiskt. Så tycker jag. Jag vill bara hoppa in med det. Nu, kör på! Jag vill bara säga så här, för att det är det här jag vill komma till kärnan. Det är att jag menar på att du kan inte födas som ett rättssubjekt, för det innebär att du skulle vara en slav. Enbart med premissen att du existerar. Så har du, så när du föds, så föds du med en skyldighet. Hur kan det vara? Ja, det är väl historiskt betingat så naturligtvis. Men det är... Ja, vi föds inte mot, bara med skyldigheter. Vi föds ju med rättigheter också, i vissa länder i alla fall. Ja, men det är ju det som det här jag menar, Torbjörn. Det är det här som stadgas i regeringsformen, att var och en är skyddad gentemot det allmänna. Ja. Du skyddar dig inte mot en sån här myndighetsutövning, såvida inte det finns en kommersiell nexus till allmänna, där du på någon form bedriver rörelse eller har någon form av avtal med någon myndighet där du åtnjuter en förmån. Och till exempel om du har med socialtjänsten att göra, till exempel, och att du går in och får socialbidrag, så kan du då anses att de, för att du får det här bidraget eller vad det nu må vara, så anses du att du måste följa det, hålla dig inom det här ramverket av förordningar för att få den här förmånen. Och då blir du bunden av de här. Men det är också under en, vad ska man säga, under alltså ett avtalsliknande förhåll. Ja. Då blir förordningen en lag. Man ingår ju ett avtal med staten så fort du föds. Nej. Du får ett personnummer. Men personnummer i sig själv är inget bindande, utan det är en legal entitet. Men det saknas fortfarande den kommersiella nexusen som gör att det blir bindande. Att du har att du får ett personnummer, legal entitet, för att identifiera dig, innebär inte att du har skapat någon skyldighet, utan det måste mer därtill. För att... Så, ja, men då kommer vi till den här frågan om... För att jag föds. Jag blir tilldelad ett personnummer när jag är liksom 2 dagar gammal. Är jag bunden resten av mitt liv då som ett rättssubjekt och slav under svenska myndigheterna? Är inte det lite motsägelsefullt utifrån det som stadgas i 2 kapitlet i regeringsformen? Som också har då enligt Lex Superior en högre hierarkisk ordning. Med en portalgraf i 220 där förklaras bryggan in i det allmänna på hur det här fungerar. Och med definitionen av person. En litet inhopp här. Jag vet ju liksom hur saker och ting kan slå mot oss små människor. Vi håller ju själva på att brottas med tingsrätten här. Trots att det står att de här ideella föreningarna inte har någon som helst lag på sig. Jag tänkte vi skulle ta det om en stund faktiskt. För det är ett roligt fall där. För det står ju klart och tydligt. Och följer man då det som står så ändå kan man få tingsrätten på sig, va? Vilket jag tycker är väldigt märkligt. Men finns det en fråga här som jag tänkte man kunde ta upp här. Sverige, är det ett aktiebolag, säger A-klass Limo. Jag vet inte vad A-klass Limo är, men det är något fint säkert. Och sen säger då Jerry, då, han som du sa där, han med roliga gubbarna. Han säger så här då att ja, de tror det eftersom det finns ett registreringsnummer för moms och så vidare gällande utlandshandel som Sverige har. Alltså är Sverige ett företag såklart. Och sen en gubbe som är lite så här skev, va, liksom, lite skev. Vad säger ni, Tobbe och Thomas? Är det ett aktiebolag egentligen? Det är många som tror och säger. Nej, det är klart vi inte är ett aktiebolag, men... staten har ju massa ohejdbart många bolag och som sen bryts ner på kommunal nivå. Men är själva staten ett bolag? Själva staten som sådan? Ett eget bolag? Med regnummer? Ja, det är ju inte ett aktiebolag, men en bolagsform är ju egentligen bara minst 2 personer som går tillsammans och skakar hand på att vi ska skapa någonting. Mm-hmm. Ja.
om jag och Thomas spottar varandra i näven och säger att nu ska vi trycka egna körkort bara för att ha någon sorts anknytning till det hela som en verksamhet, då har vi skapat ett bolag i och med att vi uttrycker det där. Men det är ju också bara så som bolagskonstruktionen ser ut i det demokratiska samhället som vi har skapat med alla de där 90 000 lagtexterna. I någon annan värld så kanske det kallas något annat. Helt enkelt. Som en liten sak som jag vill flika in som är min personliga åsikt, så kan vi tycka att kommuner kanske har skapat för många egna bolag under sig som enbart är till för att putta bort demokratitanken. För ett bolag där kan du mörka dina händelser. Det tar bort yttrandefriheten och demokrati. Och insynen framförallt. Men jag tror staten som grundkonstruktion är inget aktiebolag. Sen kan det vara ett bolag. Okay. Jag håller med Torbjörn. Jag har inte... Men bolag ur ett större filosofiskt perspektiv kanske i så fall. Vad skönt att dela det. Inte ett bolag som är registrerat hos Sweden Kingdom är en form av registrerad i USA som en form av bolag. Dock tror jag inte heller som Torbjörn säger att det är ett aktiebolag per se så att säga. Jag vet inte riktigt vad det är för bolagsform. Men det frågan är lite irrelevant, tänker jag, utifrån vad vi kämpar med idag. Det är en ideologi och doktrin på att vi föds som rättssubjekt. Och jag menar på att om du läser den fysiska lagboken så är det någonting som kallas för bihang. Och där står det klart och tydligt att dessa författningar anses icke föras in i själva lagen. Och där har vi då... Thomas, vill du säga det en gång till? Jag hackade lite efter mig. Ja, i min fysiska... Nu har jag inte den här... Nej, i min fysiska lagbok, om du har en sådan, så titta under den röda sidan i lagboken, så står det, efter det så står det bihang. Och så står det, dessa författningar anses icke föra in i själva lagen. Bihangen? Japp. Yep. Och det är alltså då administrativa regler som reglerar kommersen i ett territorium, alltså då en primärkommun. Och för att de kan ju även reglera dina och mina just friheter och skyldigheter och genom regeringsformen just genom regeringsformen 220 där någon kommersiell nexus finns på plats. För jag menar, om vi ska vara helt straightforward, en kommun är en politisk organisation. Så hur kan du fysiskt bo i en politisk organisation? Ja, jag kan bo i en kommun. För att jag håller inte med dig om att bara kommunen per se är en politisk organisation. Jag är kommunmedborgare i Orust. Okay. På gott och ont, men det ger ju mig också rättigheten att om jag vill engagera mig och påverka min situation. Så att vad jag försöker säga är att vi har ju skapat ett system, och det här systemet är ju inte på något sätt äckfritt, men det är det systemet vi har. Med den tankekonstruktionen där, blir inte det motsägelsefullt mot regelsformen? Du är skyddad mot myndigheter. Det står inte att du har några skyldigheter. Du kan definitivt inte ha någon skyldighet på existensbasis. Så vad är det som gör att du anser att du har någon skyldighet? Har du någon skyldighet gentemot kommunfullmäktige i Orust? Enbart byggt på premissen att du existerar? Inte mot kommunfullmäktige, men jag har rättigheten däremot att engagera mig i kommunfullmäktige. Men sen har jag skyldigheter däremot mot kommunens förordningar och vidare då. Ja, därför att jag är en svensk medborgare.
Ja, men du, Och det ställs i långa loppet, även medborgare trappar vi neråt, så är även medborgare i Västra Götalandsregionen och i då Orust. okej, men då driver du ett Ja. bolag. Driver du en rörelse? Nej, du pratar om mig som mitt egna rättssubjekt, som jag. Som Torbjörn Westerlund. Ja, okej. Ja. Så, det här vill komma till. Alltså, du är ett rättssubjekt. Du är alltså en slav under myndigheterna då? Jag tycker att jag är ett rättssubjekt. Jag tycker inte att jag är en slav under myndigheterna. Men du blir ju det om du tvingas följa förordningar. Ja, det är ju din tolkning, Thomas. Min tolkning, jag säger bara att min tolkning är inte sådan. Ja, okej. Ja, Jag nej, jag ser det. hör vad du säger. Min ståndpunkt är mer att jag är ganska bekväm jag återkommer till demokratitanken, men jag är bekväm i den. Jag tycker inte att den är jättebra alltid. Jag har särskilt de senaste kanske 30-40 åren sett en ökad utveckling där den ska begränsas för oss på gott och ont när vi har fått politiker som kanske är inte så mycket politiker utan mer dresserade heltids sedan några år. Det kanske är ett hål jag inte ska gräva. Du skulle vilja komma in där en snabbis bara om det går. Och det jag sa förut där, att vi är vana med, och nu sa Tobbe samma sak, vi är bekväma med saker. Och ofta är det ju så att man är bekväm med att det finns körkort på det sättet som finns nu. Och jag personligen tycker jag att de inte har med säkerhetstanken att göra. Kanske sägs så, men eftersom man får göra så mycket osäkra saker, min morsa på en stor fet båge till exempel, det är inte så säkert kan jag säga. Och så va. Så att, men det är väl bekvämheten att man är van med att man ska gå och söka tillstånd och grejer hela tiden. Det är en bekvämlighetstanke. Men om man frågar Thomas på, om jag får hoppa in en liten snabb fråga här. Används de här, för jag ser att Jerry, han är på där. Är det någon kompis till dig eller är det bara någon som du känner till? Det är bara någon jag har pratat med förr. Okej, men det är coolt nog. Oj, där försvann faktiskt Tobbe. Han kommer säkert tillbaka om en stund då. Då kör vi vidare. Jo, det här med, finns det någon slags, är det någonstans som det här, man kan säga att här kan man säga att natural law gäller och sen accepterar någon det för att en stat eller en kommun eller en rättsinstans. För att om man inte kan få igenom det någonstans utan man bara säger att nu hänvisar jag till det och så säger staten ha, säger de och så dömer de efter egen pipa ändå. Finns det någonstans man gör det, har gjort det? Finns det någonstans man jobbar på att få igenom det om man säger så? Ja, alltså nu blir alltså folk kommer ta det här fel, men jag ska, det är så här, i staterna så är det jättevanligt. Och jag vill bara citera American Jurisprudence, andra editionen, konstitutionell rätt, som stadgar att personlig frihet består till stor del av rätten till rörelsefrihet, att gå vart och när man behagar, medborgarens rätt att färdas på allmänna vägar och transportera sin egendom därpå med hästdragen vagn eller bil, är inte blott en förmån som kan tillåtas eller förbjudas efter behag, utan den gemensamma rättighet som han har enligt sin rätt till liv, frihet och strävan efter lycka. Enligt denna grundlagsskyddade rätt kan man därför under normala förhållanden färdas efter eget gottfinnande längs allmänna vägar eller på offentliga platser och genom att uppföra sig på ett ordentligt och anständigt sätt utan att störa eller hindra någon annans rättighet kommer han att skyddas inte bara i sin person, också i sin säkra framfart. Och det här är American Jurisprudence som stadgar det här. Det är alltså ett juridiskt verk som kostar, jag vet inte, Men 25 000 dollar som används i USA. det här låter ju jättebra och jag tycker det låter skitbra. Men en liten tanke bara på det. Det blir lite grann som att köra omkring på vattnet. För där får man ju köra precis som man vill. Jo, men sen ska jag bara, förlåt, jag ska säga, sen ska vi inte alltså blanda ihop rättspraxis utifrån existerande lag. Rättspraxis är på något sätt så som de gör saker och ting utifrån
sedvanlig bruk. Så här gör vi det. Och återigen, det här stadgas i amerikansk rätt som USC 242. Deprivation of rights under color of law. Då går vi tillbaka till bihanget i lagboken, den fysiska lagboken, att dessa författningar anses icke behöva föras in i själva lagen. Så alltså de här under bihangsdelen, där administrativa regler som reglerar näringsverksamhet. Och för att man ska då ha någon form av skyldighet att presentera mot de här förordningarna, så menar jag på, och enligt grundlag och andra juridiska verk, att det måste finnas någon kommersiell koppling genom formell dokumentation innan ett allmänt åtal kan ställas mot mig. Inte enbart byggt på premissen att det existerar. Och då skulle det betyda slaveri, och det är förbjudet enligt EKMR-artikel 5. Förbud mot slaveri och tvångsarbete. Fast hela världen är ett slaveri så länge man har valutor som enda motivation. Men jag tror att din mick där, Tobbe, jag vet inte, det är någonting som skrapar. Okej. Okay. Har du satt i den här, det finns en grej som heter, vad heter det? Någonting. Att man cancellerar echo, som det heter, eko. Jag tror att det är det som spökar. Jag vet inte om du har den biten. Om du ser den. Ingen, nej. Inte så att se den. Var? Nej, kör på bara. Nu låter det bra. Jag får väl göra så att om du säger någonting som när du känner att du inte hörs, då bara läck upp en tumme så fixar jag det. Så mutar jag det. Ja. Ja, kan vi göra så? Jag har ingen aning om det där. Nej, inte jag heller. Nej, vi kör vidare. Det kan vara något konstigt. Som sagt. Ja. Jo, men om man bara ska fortsätta att tänka då mellan er två då, för i Sverige då och hela världen, där har man ju lagböcker och sånt, och så skiter de i allt annat, de bara kör ju på oavsett om det är rätt eller fel. Och Tobbe, du jobbar ju med sådana grejer som lagböcker, och då har vi här The Man som har det här fantastiska Natural Law som låter jäkligt bra, men finns det chansen, Tobbe, att om man kommer in i rätten och säger jag hävdar att Natural Law ska stiga in i den här prylen, finns det en chans att man får vara med och leka då, eller åker man bara ut? Du åker ju inte ut snarare, men du får inte bara leka heller, tyvärr. Mm. Nej. Jag skulle säga så här, jag använder inte Natural Law som en argumentering i en domstol, utan om jag råkar ut för ett allmänt åtal, så vad jag gör är att jag invänder mot sakbehörigheten direkt enligt rättegångsbalken 34 kapitel 2 paragraf, när det förekommer oegentligheter, och då deklarerar att jag är där i särskild framträdande för att pröva domstolens behörighet innan vi kan pröva sakens meriter. Mm, du sa någonting förut till mig innan vi började idag. Att man måste göra det här innan man kommer till någon slags dom, eller att man sitter i förhandling. Ja, alltså det man gör är att man invänder. Och då brukar jag använda NJA 2019 sidan 802, uttalade högsta domstolen följande. Ett åberopat motfakta skall, till skillnad mot ett förnekande eller en rättsinvändning, prövas först sedan det prövas om grunden för käremålet räcker till för ett bifall till talan på dess egna meriter. Alltså detta uttalande ger uttryck för den successiva relevansen princip. Principen handlar så som en turordning, en dom som ska pröva åberopa rättsfaktor från kärande respektive motfaktor var svarande. HD klargjorde sålunda i en dom att grunden för talan ska prövas innan ett åberopat motfaktum. Mm-hmm. Så därför så invänder jag mot sakbehörigheten först, så att den saken prövas, så jag får det on the record. För att om de inte gör det, så har jag skapat en grund för överklagande till
till hovrätten. Mm. Vi kom in på en viktig grej här nu lite grann. Paul Jonsson som har gjort schyssta prylar kan man ju inte säga va? Direkt. Men innan vi kommer in på det tänkte jag att om ni båda tar och bara stänger ner och går in igen på samma länk. För då tror jag det här kvack eller kvack eller kvack som vi har just nu försvinner faktiskt. Som, kan ni göra det båda två? Ja, om jag tar ut er så tar ni in er igen om man säger så då. Det låter väl som en schysst deal tycker jag. Ja. Ja, så kolla här fick jag liksom lite, vad trevligt, solution. Ja, det är många frågetecken, det är i mitt huvud också faktiskt. Men det är otroligt intressant här. Där har vi den ena är med på banan här. Ska vi se om vi ser Mr. Tobbe kliva in här. Det tror jag nog. Du låter väl, du hörs väl va? Ja, absolut. Härligt. Jag vill passa på här. Mycket det jag säger är kontroversiellt, jag förstår det. Men ni som tycker om det jag säger, gå gärna in på juridiska jutsu på YouTube och följ och gilla och kommentera och prenumerera på kanalen så att vi kan fortsätta sprida kunskapen om våra grundläggande fri- och rättigheter. Mm. Gud, så här. Nu kom Tobbe in här, tror jag. Och nu tror jag att det är lite kärvt med hans ljud där. Under tiden kan jag får en konstig... Hör du mig? Ja, jag hör dig, men vi ser inte dig. Nej. Det vi säger så här, att vi syns... Jag får bara en grå sida på allt upp här nu. Men... Ja, du är med inne i alla fall. Om vi tar ut dig igen och så hoppar in igen då. Vi testar. Testing, testing. Jo, vi säger så här, teknikens under. Jag menar, det är helt otroligt. Här sitter jag med en billig grej och sänder. Och där sitter du med en annan pryl. Och det ser ut som tv-studio så i realtid. Det var inte många år sedan vi slogs med käppar, liksom. Ska vi se här. Ja, men det är så. Nu ska vi se här. Nu är han här igen, tror jag. Men han kommer inte in här riktigt i bild. Du känns jag får... lite... Jag får upp bild här från, på min ända tills du lägger upp mig i 3. Mm-hmm. Där ser man. Vad märkligt. Det här är konstigt. Om du gör så här, om du öppnar din dator så tar jag och underhåller mig själv och alla andra och Thomas. Har du datorn i närheten så du kan gå in på den? Frågar du mig? Ja. Ja, vi testar det, så kopplar jag ner det här och så kopplar jag in på datorn där. Får se hur det går. Jo, det här med Paul Jonsson då, i väntan på Tobbe, så har ju han någonstans, det står så här, Paul Jonsson har kapitulerat hela Sverige som nu är en lydstat till USA. Kan jag kommentera det? Ja, gör det, absolut. Okej, okay. jag har på min kanal så har jag någonting, en video om det där Randy Kelton från USA pratar om den exekutiva branschen. Mm. Då kommer vi tillbaka till den här offentliga makten igen. Det som Paul Jonsson, Magdalena Andersson och gud vet vad de här idioterna heter beslutar gäller alltså i det offentliga rummet. Det gäller inte medborgaren. Och nu kommer det här kontroversiella. Det gäller bara de som tror på det. De som inte förstår skillnaden mellan rättigheter och privilegier gäller detta. I'm sorry, but that's the real thing. Det är verkligheten. Så om du tror att Paul Jonsson har någon som helst auktoritet gentemot dig att borra dig eller göra någonting till dig, så får du ta konsekvensen av det. Men så säger inte lagen i alla fall. Men om man säger, nu har jag ju skrivit under papperna den här har... värdelösa killen. Och då tar de ju in, de öppnar ju gränserna nu för massor med amerikanska soldater och sådär. Och så hur, skulle vi på något sätt, menar du, åberopa natural law på något sätt och få ut dem härifrån? Har du skrivit på något kontrakt? Ja, jag ska vara ärlig. Ja, vara ärlig, så skrev jag också under faktiskt. Nej, jag skojar bara. Nej. Alltså det finns inget som kan juridiskt binda dig. Det enda de kan använda dig är mot dig, det är hot om våld. Ja. Det finns ingen juridisk bindande gentemot Ulf Beierstrand och DSA-avtalet. Mm. Nej, det är ju sant. Men vad gör man? Nu kommer de ju in.
Kan man stå där vid gränsen och säga dra åt helvete, jag har inte bättre att komma hit? Kan man göra så eller? Ja, det kan man göra i och för sig. Men... ja, det kommer ju också med konsekvenser. Men som sagt, ja. Juridiskt finns det ingenting som binder dig till DCA-avtalet. Utan de säljer en idé om att du är ett rättssubjekt under det offentliga rummet. Ja, men hur kan man få det att bli någonting av det hela om man säger så? Ja, men då går vi tillbaka till själva domstolsprocessen, hur den är uppbyggd. Så, alltså det är ju så här, åklagaren eller kärande är alltså prövaren av målet, trier of the case. Domaren är trier of the fact. Så när de menar att DCA-avtalet är bindande för dig, så innebär det att du måste ju ha bindande bevisning om att du faktiskt är föremål och har skrivit på för det här DCA-avtalet eller annan nexus som kopplar det till att du har en obligation att prestera gentemot det här. Ja, men så även, var finns den, Ulf? Nej, du vet inte fan hur det... Nej, men oavsett vad man själv tycker och känner och sådär, så om han skriver under, vilket han gjorde antagligen, den där lille killen, så... ja, så är man ju liksom någonstans. Man sitter ju i båten där och måste ju ro. Vi kollar med fröken här, tänkte jag säga, som har den där fina nya datorn här, tror jag. Jag är inte säker på att det är så. Har du en ny dator där? Pratar du med mig? Ja, jag gör det. Ja. Jo, jag har köpt datorn nu istället. Ja. Underbart. Låter inte just där i din ända, eller? Är det... Nej, låter skitbra i min ända. Det där lät ju lite intimt bara i och för sig. Ja. Så där kan man inte hålla på. Inte en fredagkväll. Nej, fy fan. Låt mig din vänta. Tobbe. Ja, vi tar det efter känningen sen. Är det orust? Är det orust? Ja. Ja, det här kommer någon här. Här är en viktig fråga. Alltså. Det är Tony Karlsson. Han, den evige punkrockaren som vi har med oss här. Fantastisk kille i sina bästa år. Han frågar så här till båda två er. Vilken betydelse har ett personnummer lagligt i vårt land idag? Frågan är till Tobbe och Thomas och inte till mig. Taskmört. Jag börjar väl med Tobbe då. Du sitter ju närmast till vänster, höger. Ja, betydelsen, ja. Ja, säger du då? En liten uppdelad fråga är om man ska hårdtolka det, men vilken betydelse har det personnummer? Den är ju mer av en administrativ... Ja, men är vi bundna till någonting via det här personnumret? Har man skrivit under på någonting? För jag menar, bara som en snabb passus, det var en kille som åkte in en massa med gräs i en påse till vårt lager i förra sommaren. Och det var mycket gräs, var en sån här jättepåse. Och jag röker ju inte, så jag jagade inte efter honom och skulle snora av honom. Utan han drog iväg med polishelikopter och prylar. Och då tog de honom. Men när han kom in sen till polisstationen, och det här är en sann story. Jag var där och jag hörde honom när han kom tillbaks. De släppte honom efter att han hade sagt så här: jag har inte skrivit på något papper att jag ska följa era lagar. Jag är en fri människa, säger han. I hopp om att de skulle släppa honom. Han kunde ju aldrig tro sina ögon. De släppte honom och gav han påsen. Och så åkte han ner igen till lagret där vi stod och visade upp liksom. Och vi var med när de tog han. Vi var med när de tog honom. Och vi väntade där nere, inte på honom, vi var på att lasta bilar och sånt. Och efter en stund kom han tillbaka på en sån här elmoppe. Glad som fan och sa, kolla, de släppte mig. Jag bara sa att jag inte skrivit under någonting. Så släppte de honom och gav honom påsen tillbaka, full med Maja. Mm. Vad säger man om det? Vad säger Tobbe om det? Och sen kan ju Thomas säga någonting om det sen också. Samma grej. Varför gjorde de det? Ja, men det är väl Lisa Ekdahl, det är en saga för god för att vara sann egentligen. Men det måste ju finnas något annat bakom det där, naturligtvis. Hans pappa var polischef också, jag glömde säga det. Ja, precis. Vice ordförande i SSU eller någonting kanske. Ja, jag bara skojar, hans pappa var säkert också, hade också tre påsar hemma. Han hämtade säkert påsar hos farsan. Men vad beror det på att de släppte dem? Vad tror du, Tobbe? Varför tror du de släppte dem? Jag har faktiskt ingen aning vad det jag menar med Lisa Ekdahl. Då går frågan dit. Thomas, vad tror Thomas? Varför släppte de honom? Jag kan inte spekulera i det, men som jag sa, jag vill gå tillbaka till det här med frågan som jag ställer med personnummer. Personnummer är, som Torbjörn sa, det är för administrativ karaktär, så att säga, för att du ska kunna röra dig i systemet. Men enligt bara personnumret i sig självt skapar ingen obligation att prestera gentemot det allmänna.
Du måste fortfarande ha den här nexusen, alltså kopplingen där du inkorporerar och organiserar dig under någon myndighet och då åtnjuter ett privilegie för att en obligation ska uppstå. Mm, ja, men personligt är ju bara en del av hela det samhällskontrakt som jag menar att du faktiskt nästan skriver på i och med att du föds. Men när skrev du på samhällskontraktet? Ja, men en av fördelarna du får då, en av rättigheterna du får, det är att om du inte gillar systemet som är skapat så kan du ju faktiskt använda din rörelsefrihet och din grundlagsskyddade rörelsefrihet att lämna Sverige till exempel och bosätta dig någonstans där det passar dig. Så. Nu var det riktigt att du lät det kanske hårdare. Jag menar, jag har en kommentar till samhällskontrakt. För att där har du ett tydligt exempel på en rättighet som du får med dig. Sen så får man ju se alla de här lagarna. Jag har hänvisat till en del lagtexter här. Som är i våra grundlagar. Och någonstans så har vi börjat för flera hundra år sedan med att skapa ett system som från början byggde på att någon gjorde revolution. Våran lagtext grundar sig kommer ju närmast från Frankrike. Där de högg huvudet av folk som brödlimper på 1700-talet. För att skapa ett nytt system. Och det är det systemet vi ser idag. Och som sagt, jag sitter inte här och hävdar att det här systemet är perfekt på något sätt. Utan det är fullt av skavanker. Och det är ju inte uppbyggt för att på något sätt stötta individen på individnivå. Jag måste ju starkt gå i opposition här, Torbjörn. Utifrån det är din lagstadgade rättighet att göra så. Ja, när du säger att någonstans har du fått rättigheten. Jag hävdar ju att du får inte rättigheten. Staten kan aldrig ge dig någon rättighet. Utan rättigheten faller inom kategorin att du, eller inom utrymmet av att du kom ner här på jorden som alla andra. Genom en kvinnas ben. Eller mellan en kvinnas ben kanske. Och då har du rätten till liv. Det här stadgas i liksom. Det har alltid varit så. Du har rätten till liv. Mm, absolut. Mm, och för att överleva. Så måste du ha rätten till att arbeta. Och skaffa mat. För din överlevnad. Det här är alltså. Ett scenario. Alla levande individer eller människor. Lever under. Vare sig myndigheter finns eller inte, så finns det existerande problemet eller utmaningen, om man säger så. Det stadgar din rätt. Det innebär att det finns ingen annan man eller kvinna som kan hävda att de har någon mer rätt än vad du har. Så därför så går vi tillbaka då och återkopplar vi till regeringsformen 2.20, så måste finnas någon kommersiell nexus till det allmänna innan någon obligation kan uppstå mot någon myndighet. Enbart byggd på premissen att du existerar finns alltså inte. Det är en illusion. Det finns ingen annan man eller kvinna som kan ha högre rätt eller hävd på ditt liv? Nej, det är ju det allmänna då som man talar om ibland. Som, ja, och, men det är ju en del av samhällskontraktet som vi ingår. Ja, då får jag fråga sig, när ingick du i det här avtalet? Ja, när jag föddes. Så du menar att du var alltså hade rättskapacitet vid 2 dagars ålder då? Ja, men som du sa, jag hade rätten att leva. Ja, men då kommer vi in på slaveri.
Om du vid 2 års ålder har rättskapacitet i ett samhällskontrakt, vad finns de dokumenterat då? Där vill jag bara hänga in den grejen som hände med han med stora majapåsen där. Han hävdar just den grejen att jag inte skriver på någonting. Jag ingår inte i det här. Släpp mig. Och så gjorde de det. Och det här är ju en sann historia ur verkligheten. Men jag måste bara säga en sak som en liten passus här som jag tycker är fantastiskt. Den här bilden här, hur känner ni för den? Jag känner att den är på sniskan. Det är helt värdelöst. Varför är den det för? Ska det inte vara? Vänta, så här. Gör så där och där har vi lite grann så där. Jag vill ju hävda att det där har du alltså vad ska man säga? Hur Sverige ska styras. Ser du inget annat som jag ser? Är det bara jag som är så mycket Monty Python här just nu? Jag vet inte. Ser du någonting som jag inte ser? Eller du, Tobbe? Det står någonting där, det står så här, lyssna nu. Det står Sveriges rikes lag. Det kunde ju stått Sveriges fattigas lag också. Men det är de rikas lag, det står ju det. Sveriges rikes lag. Och det är någonting som man kan fundera över. Jag vet inte om de har tänkt det så riktigt. Men det blir lite träffande just om man tänker att den som skriver lagen, det är ju inte den fattige mannen. Det är oftast den rike mannen. Det är han som har makten. Och då heter den Sveriges rikes lag. Det är en dubbelmening, precis som att all makt ska utgå från folket. Va? Att den utgår på 2 olika sätt. Och det här med rikes lag, det är också dubbeltydigt. Är det de rikas lag vi ser där? Det är i alla fall de som har skapat lagen, om man säger så. Då. Nu lämnar jag frågan fri här, Tobbe. Ja, om vi backar lite så är du lite cherrypick när du... Visst är det. Både du och jag vet om att Sveriges rikes lag, att det syftar på konungariket. Vet man det? Sverige. Ja, ja. Är du säker på det? Är det inte bara ett skämt uppifrån? Vi skriver rikeslag, så tror jag att det är... Det skriver som så att konungen alltid har varit väldigt rik. Men jag tror inte på ordleken att det skulle ha någonting med att det är de rika att göra. Sen kan det säkert finnas någon etymologisk koppling där. Vad vet jag? Ingen aning. Nej, det är ju bara, det här är ju lite... Det är ganska många lagar som är skrivna av fattiga. Vi har ganska hård arbetslagstiftning som kommer från gräsrötterna som folk har fått kämpa för. Ja. Fast frågan är, har de godkänts av de stora gubbarna? För om de stora gubbarna inte vill ha en viss sak, då har fått en känsla av att varken liv eller lagar kommer emellan deras framfart, om man säger så. Här skriver en snabbis bara, här skriver våga vara vuxen. Driver detta samtal knapptryckarna framåt? Och då kan ju jag svara på det stenhårt. Det är ju upplysning och det här är ju lite upplysning. Jag menar, Thomas har sina grejer som han kan och Tobbe har sina grejer som han kan. Och sen är det upp till dig själv som medborgare. Får jag kommentera den? Absolut, gör det. Absolut för det här knapptryckarna framåt. För att genom den här kunskapen om rättigheter och skillnad mellan det allmänna och privata och rättigheter och privilegier så kan man mer på ett konstruktivt sätt ta diskussioner och argument mot andra politiker genom att föra folkets röst framåt och göra den hörd på ett mer naturligt och jordnära sätt än det vi ser idag. Jag tror att oavsett lagar, förordningar och allting så jag då som var med och startade det hela, om man säger så, väldigt mycket till och med, jag har ju alltid haft en känsla för civil olydnad, och där kommer vi fram till ytterligare en grej. Om jag säger så här, jag gillar civil olydnad på de sakerna man tycker att här räcker inte lagen till och snuten tillåter oss inte och myndigheterna tillåter oss inte, och då gör vi det ändå. Hur ställer sig ni till civil olydnad till exempel? Ja, Tobbe först, för du sitter ju där till vänster. Jag har nog inte så mycket att tillföra på civila olydnadssidan. Jag kan för lite om det och har inte varit engagerad på det sättet i det. Jag personligen så vill jag tycka att ett visst mått av civil olydnad måste finnas för att driva samhället framåt. Men jag tycker också att jag, och mina högst privata tankar är nu som jag inte ens har tänkt igenom, jag kan tycka ibland att begreppet civil olydnad kanske kapas av vissa krafter ibland, och så gör man
urbota korkade saker och så hänvisar man till civil olydnad. Och det, ja, håller med stenhårt. Det är jag inte så förtjust i. I sin renaste form så är väl civil olydnad en fantastiskt bra rättighet som vi borde anamma oss mer av för att just påverka samhället vi lever i. Mm. Vad säger Thomas om civil olydnad då? Jag vill gå tillbaka till civil olydnad, samhällskontraktet, att känna en liten koppling där. Jag hävdar att samhällskontraktet är till för tjänstemännen. Folket kom först, folket bildade myndigheter för att säkerställa att medborgarnas rättigheter och egendom hade en säkrare tillvaro, om man säger så. Och då ingick tjänstemännen ett samhällskontrakt med lagboken som en riktlinjebok. Där har du samhällskontraktet och vi är tredje parts förmånstagare av det samhällskontraktet. Men som vanligt så vänder de på allting till tvärtom. Så att vi ska åtlyta lagarna, men i själva verket så är det riktlinjer för tjänstemännen hur de ska operera i det offentliga. Och därifrån civil olydnad. Ja, civil olydnad har sin plats definitivt. Så beror det också på att om vi har lagar eller regler som går emot grundlagar och moraliskt rätt, så är civil olydnad på högst. Ja, då ska det måste föras fram, va? Det är liksom vår rätt och vår makt att bedriva civil olydnad när tjänstemännen inte bedriver den form av vänlig politik mot folket som är dess mästare, så att säga. Tjänstemännen är alltså våra anställda. De har fått ett uppdrag. Där har du samhällskontraktet. Vi medborgare har inget samhällskontrakt. Den enskilde medborgaren, eller vad ska jag säga, medborgaren i sig själv är högsta hönset i landet. Kan inte vara på något vis. Det finns, om man tänker objektivt på det här, som jag sa innan, det finns ingen annan man eller kvinna som kan ha större hävd mot ditt liv. Så därav så innehar du den högsta positionen. De andra är tillsatta för att skydda dina rättigheter och egendom. Det är själva syftet med regeringen. Det har aldrig varit någonting annat. Jag har ju en liten passus att hänga in här. Jag ringde idag. Jag tänkte ha haft den ringningen som förspel, som det heter. Men det hade blivit så jäkla långt alltihop. Jag tänkte 2 timmar får det räcka och vi är snart där. Annars hade det varit slut nu. Men lite ett sånt där exotiskt förspel hade varit kul. Jag ringde nämligen och frågade lite grann om saker och ting med, ja, med både tingsrätten och sen med någon regeringshandläggare där. Och det är ju amatörernas julafton på jäkligt hög nivå faktiskt. För vem som helst kan alltså sitta i regeringen. Alltså precis vem som helst. Och det märker man ju också på de som sitter där. Tänker väldigt mycket på den här, ser Gunnar Strömmer eller vad han heter. Strömmer heter han i alla fall. Jag kommer inte ihåg vad han heter i förnamn. Det är väl Gunnar, va? Nej, ja, han heter Strömmer. Vi kallar han för Gunnar i alla fall. Och den snubben känns ju som att, var fick de honom ifrån? Paul Jonsson, var fick de honom? Var hittar de här människorna någonstans? Och var hittar de Magdalena Andersson och Stefan Löfven och sådär? De är inte de vassaste knivarna på något sätt och vis. Och hela det här systemet vi lever under idag, det känns som att jag går alltid till mig själv. Om jag hade haft skitmycket pengar och så vill jag bestämma över alla, då ska jag se till så 2 snubbar är på gården där, en som har jobb och en som ger jobb. Alltså arbetsgivare och arbetstagare, det är ju 2 som brukar vara lite emot varandra på något sätt. Inbyggt, om man säger så. Den ena tjänar pengar på den andres jobb och den andra jobbar som fan och får en liten del av kakan. Och där kan man ju lätt dela upp det i 2 lag. Och som det är uppbyggt idag så känns det som att, vad ska man säga? Om du älskar fotboll, då skulle du inte vilja att en huligan från AIK skulle vara liksom den som sitter som ordförande i styrelsen för fotbollsförbundet. Men som det är idag så har huliganerna från olika partier, för det är huliganer, de är extremt
Det är ju som små sekter, alla de här grejerna. Va? Alltså moderater och sossar och SD också har ju blivit lite grann så. Och det är jävligt sorgligt, va? För det här systemet som vi har. Och där är jag inne igen på Tobbes grej. Vana. Vi är så vana med att det är så här. Och då tycker man liksom att allt annat är konstigt. Va? För vi är så vana med det här. Men ett tag var vi vana med att man skulle bränna folk som typ flöt häxor och sånt då. Det var också en vana och folk gick och kollade på det och tyckte nu brinner en häxa där borta, vad coolt alltså. Så den här vanan är ju livsfarlig för oss människor att vi inte ifrågasätter, va. Och då kan jag gå till frågan på en gång som jag tänker att vi ska kunna prata om lite grann, det här med demokratin idag. Vi sitter ju då, eller jag då sitter ju här och försöker att få folk att tycka att det här med direktdemokrati är mycket bättre. Och nu verkar folk tycka det. Nu satt de ju senast bara häromdagen i Sveb-TV och sa att det enda vettiga, det är ju en direkt demokrati. Ungefär som i Schweiz, sa de. Fast det är ju bara halvvägs. Det tycker jag är halvvägs. Men är det vana som gör att vi håller kvar det här, den här representativa demokratin, fast alla förstår att den representerar inte oss? Är det vana som gör att vi sitter här, eller är det för att vi är rädda för att till exempel man vet ju vad man har, men man vet inte vad man får. Och man vet inte vad man får när det gäller natural law heller, det vet man ju inte. Och när det gäller vanliga lagsystemet, ja, man vet vad man får och man duckar tillräckligt mycket för rättvisan. Man kör lite svarta affär lite här och var, men man ser till så att man inte berättar om det i telefonen som någon hör det. Eller man gör andra grejer som är, man kryper under radarn helt enkelt. Och så får man sin lön, så håller man käften och så lever man och så dör man. Är det så futtigt så att vi får ingen utveckling för att folk är rädda för utvecklingen och så är de så vana med att de har allting typ gratis. De får sockerbullar på sjukhuset och så. Vad säger Tobbe då till vänster? Ja, men du har nog rätt i grova drag där, tänker jag. Det är ju inte särskilt länge sedan som du skulle gå i din fars fotspår, oavsett vad din far jobbade med. Det var ju den tidens vana. Det är väl borta nu. Ja, nej, det är, vi är nog onödigt bekväma, tror jag. Det var jag tror också, vi är onödigt bekväma. Det är min man alltså. Och onödigt rädda. Vad som händer då, någonstans har vi skapat det systemet vi lever i. Och som det ser ut nu så har väl kanske systemet vuxit sig för stort för vanan. Vanans makt. Ja. Vad säger du, hörru, Thomas? Känner du att vi är för bekväma? Eller varför går vi inte igenom och fixar det här? Jag menar, när vi har en demonstration, va? Min första demonstration var 2019, tror jag, eller 20. När allting gick åt helvete för alla musikanter. Då mejlade jag ut, och Musikerförbundet också mejlade ut innan de fick stryk av LO. För de tillhör ju LO. Och det var inte så bra att vi skulle gå till sossarnas högborg och demonstrera. Så att de var med första varvet, andra varvet sa de. Nej, vi kan inte vara med längre av vissa orsaker. Är det på grund av LO? Nej, det kan man inte säga. Så, men det ägs ju av LO. Och vi skulle gå till sossarnas regering då och säga att det här funkar inte. Trots att vi delar ut, jag tror det var 40. Det gällde 50 000 mejl gick ut till alla musiker i hela Sverige. Alltså det var så mycket folk så det var löjligt. Sverige i ett nötskal, det kom 20 pers. Och 10 av dem var respektive till de 10 musikerna som kom. Jag kan säga så här, jag skulle vilja slå hål på idén och myten om demokrati först. Gör det. Alltså, demokrati, alltså när du hör alla alltså, politiker, vi måste försvara vår demokrati. Då snackar det inte om folkets demokrati. För det första är det så här, när vi röstar så röstar vi på hur den offentliga makten ska skötas. Det har ingenting byggt på vår medborgars existens i det privata att göra, utan det är hur myndigheter ska sköta sina uppdrag på begäran av folket. Det är det vi röstar för. Och sen är det så här, vi har rättigheter. En individs rättigheter kan alltså inte åsidosättas på grund av att det är 10 stycken som tycker så.
Förstår ni hur fundamentalt fel det är på, på den idén? Så bara för att 10 stycken tycker en sak så ska jag göra som de säger. Oavsett om de har rätt eller fel. Det är demokrati i ett nötskal. Är det det? Där måste jag hoppa in. Förlåt, Tobbe. Nej, men så att om 10 stycken tycker att, att fisk är gott, då ska jag också tycka att fisk är gott. Fast då har man dragit demokratin till en gräns som är ohållbar. Vi måste ju tänka på att om vi ska då bestämma tillsammans allihopa, då måste vi till exempel, tycker jag i alla fall, enas om vilka grejer ska vi verkligen enas om och vilka ska vi skita i att enas om. Till exempel, om det är fel om 9 stycken av 10 säger så här, Uffe måste borsta tänderna varje kväll och jag vill skita i det helt enkelt. Men problemet med demokrati när vi drar det till sitt yttersta, det är att majoriteten kan bestämma och ta din egendom. Ja, liv. Men om man inte drar det till sin ytterlighet utan man gör en intelligent demokrati som fungerar verkligen. Ja, men då vi kan inte heller få bise i verkligheten. För oavsett hur vänder och vrider på det så har du rättigheter i ditt existens. Men det är bara om man gör någonting som inte påverkar någon annan. Men om man gör saker som påverkar någon annan, då kan man ju demokratiskt sett säga att det är förbjudet att en människa som vill klappa till någon som bara för att han är lite liten. Till exempel att jag vill klappa till på. Ja, men där kommer natural law. Alltså det här kommer det moraliska in i natural law. Du har inte rätt att skada någon annan levande varelse. Varken i svensk lagstiftning eller i natural law-perspektivet. Den rättigheten finns inte. Fast det kommer i djurens lag, djungens lag, den finns ju också. Ja, men de har inte den mentala kapaciteten som vi människor har. Där kan vi komma igång med en diskussion. Där skulle vi kunna göra en ny diskussion sen i ett helt annat ämne. De har inte den mentala kapaciteten att ta moraliska och icke-moraliska beslut som vi människor har. Så där har vi en distinktiv skillnad. Ska vi göra en ny sån diskussion, inte idag, men ska vi göra en sån en annan dag? För Tobbe vara moderator, kan jag säga på en gång. Men jag anser ju faktiskt att människans art är den mest korkade arten på hela jorden. Vi kom på så sent som bara några år sedan att man kan inte operera spädbarn utan att ge dem lite bedövning. Man skar upp småbarn bara rakt av. Och de skrek som fan, för det gjorde ju sjukt ont, va? Ja, absolut. Men jag ser det, men oavsett vad så måste vi ta i beaktande faktum att jag fortfarande inte sett några apor operera några andra apor med skalpell. Behöver de inte göra, för de äter inte sån mat som vi ändå kommit lite längre, tänker jag. Ja, jo, det är så. Alltså jag kan också se att vi på något sätt är goare gubbar, va? För jag gillar ju också att vara människa. Vem fan vill ha människa som fiende? Vem vill bo i skogen och veta att kungen kommer ut med en sån här ärtbössa sen och bara skjuta hejvilt? Alltså vi tillhör ju den här arten som... Vi tar ju ner alla djur, om man säger så. Är det för mycket mygg, ja, då har vi någon DDT där som vi sprayar ut, va? Och är det någon elefant som kommer och vill äta upp din morsa, då gräver man en grop och så sätter man pinnar i gropen, va? Så åker elefanten ner och dör, va? Det enda är att vi har ju inte riktigt koll på när vi ska regera så mycket som vi gör. Vi ska ju regera med, ja, både med Tobbes lagar och med Thomas lagar, så ska vi ju regera något så jävligt på jorden. Jag tror jorden skulle må bättre om inte människan regerade alls faktiskt, utan man lät någon djurart som har levt här ganska länge förklara för oss människor hur vi bör leva för att också existera ett tag till. För just nu håller vi på att ta koll på både oss själva och alla djur i naturen. Så det är konstigt. Men det är en annan diskussion. Men det här med lagen, alltså det jag tycker det är så jävla viktigt, va? För djungens lag, jag tänkte alltså representera det först, men då tänkte jag, då kommer några få knapptryckare som inte fattar skit och går på mig direkt och säger, där ser ni Uffe, en sån där jävel som vill slå folk på käften. Men alltså det var väl lättare lite grann om man hade lite grann djungens lag, för att som jag ser det så här, en snubbe som triggar en fru hur länge som helst, nu kan vi prata kvinna och man, och det är mycket lättare, för när en tjej blir triggad jättemycket av en snubbe, han är hemma varje dag, super som ett svin, va? Och klappar till henne ungefär en gång i timmen och slår barnen och beter sig som ett jävla rövhål helt enkelt. En dag får hon för mycket, så hon tar en kniv och sticker den rakt i hjärtat på hans, han tvärdör liksom. Då kommer hon att få ett litet mildrat straff i och för sig, men hennes, det hon fick ut av det, att hon slapp den här marodören.
Det här kan ju hända för killar med, men det ser alltid mycket värre ut när det sitter en kniv i ryggen på en tjej. Men just det här med att riktigt länge sedan, om det kom någon i skogen som förstörde för oss män, alltså de som bor i den här lilla byn där av 14 personer, så kommer en liten batting och säger, nu, ni har inte rätt att göra någonting mot mig, men jag kan klappa till er för jag får göra vad jag vill. Då hade man ju liksom någonstans sopat till honom så han flög till Åland liksom. Så ser jag det. Och det är ju ett sätt att göra, det kallar inte för civil olydnad. Men det är lite grann som Olle Adolfsson sjöng. Det var grabbarna från Eken, det var dem. Och så de klappar de till dem när de blir förbannade. Och vi har ju tappat hela den här grejen, vi människor. Vi tittar hela tiden på paragrafer. Vi har ju släppt det här med, som någon sa till mig, om det skulle vara laglöst i världen, då skulle ju alla gå runt och mörda varann. Och då sa jag så här, om det är så att människor skulle gå runt och mörda varann bara för att bli utan lagar, då skulle jag försöka att ta livet av mig själv först, för där skulle inte jag våga gå. Jag vågar inte gå utanför dörren om det är så att alla vill mörda någon. Bara för att det inte finns någon lag så vill man mörda någon, va? Men det sjuka är att nu har vi ju krigen, va? Och de är helt lagliga. Och där får man ju medaljer till och med. Plus att folk är så jävla korkade som kan säga så här, I'm going to Iraq to serve my country. Så flyger man 40 000 mil och åker dit och skjuter lite folk och så åker man hem igen. Jag vet inte, hur ställer ni till det? Jag pratar för mycket nu. Tjuk, Tobbe, hur ställer du till allt det här? Mord är ju just en juridisk konstruktion. Mm-hmm. Så att hade det varit ett laglöst samhälle så hade inte mord funnits. Ja, du menar så, ja. Ja, du hade möjligtvis dödat någon. Men det hade inte varit ett mord eftersom det är en konstruktion. Ja, det är en konstruktion. Om man tittar på djurens värld så är det ju så att det finns inte mord direkt. Om någon dödar någon så går de bara vidare hela flocken sen och tycker att jaha, han dog ju där. Ja. Mm. Ja, det finns faktiskt en distinkt. Men de har väl ingen brottsbalk att ta. Och inga snaror att hänga varandra i heller. Med sig när de går iväg liksom. Nej. Thomas då? Jag vill hävda att mord är alltid fel. Det finns alltså en moralisk kompass stadgad i natural law-principerna. Och mord är en av de 7 dödssynderna, så att säga. Men man mördar en apa då? När man till exempel skär av händerna också, på en gorilla som de gör när det är också, i... Det är också fel. Det är också fel. Ja, det är fel, det tycker jag med. Men är det mord? Ja, nej, jag tror inte det. Jag tror inte det klassas som, det är väl mer grov misshandel, vållande till kroppsskada. Ja, fast om det var på Skansen för länge sedan, jag är så jävla gammal, jag börjar få skägg, har den sett det? Jag är ju sån här gammal skägg. Nej, men på Skansen förr i tiden när man gick in i det som är nu för tiden, tror jag är något slags aphus eller om det är akvarie, jag vet inte fan vad det är. Men man gick längst in i alla fall, då satt en gorilla där på en stubbe, han var skitstor. Och han såg jätteledsen ut. Han satt så här och tittade på alla. Och han följde alla med blicken. Och det var en gammal man som satt där. Alltså det var verkligen en gammal man. Jag kunde knappt se att det var en hårig gubbe helt enkelt. Väldigt gammal och väldigt sorgsen. Och allt som jag gör med mina händer och fingrar, det gjorde han med. Och han pratade, men jag förstod inte honom riktigt. Men han sa saker. Och hans ögon följde med överallt. Han var helt med. Man sträckte in handen så var han framme där liksom och försökte att ta den också. Och då tänkte man så här, om man dödar honom eller mördar honom med en kniv i ryggen, då räknas ju inte det som mord. Var går gränsen? Och för några år sedan, det var inte så länge sedan, så då tog de ju svarta gubbar nerifrån Afrika där. Som såldes av andra svarta gubbar, i och för sig behöver man ju påpeka. Det var inte vita som snodde ut dem i djungeln där, utan det var andra svarta gubbar som sålde sina kompisar. Och då var det många som tyckte att de var ju lite apliknande. I färgen ner finns ju en viss, inte lika håriga kanske, men... Och de kunde man behandla som typ en gorilla eller vad som helst. Det spelade inte så stor roll, man hängde upp dem i trä heller liksom. Men, det den här vanan det, med vad som är rätt och fel, det är men det är ganska enkelt. Det är jätteenkelt. Berätta. Det finns i vår DNA inprogrammerat i natural law-principerna. Du kan alltså inte skada en annan levande varelse utan, vad ska man säga, en justifikation. Justification. Så om den varelsen inte har gjort dig någonting, eller så vi inte hade om jakt, eller vi snackar om människor för enklare skull. Jag har ingen rätt, moralisk rätt att kräva någon, att hävda att jag har någon större makt över någon annans liv än vad han har. Utifrån att vi båda är födda på samma villkor.
Det stadgar allt. Om man kan förstå det konceptet. Det stadgar allt. Ingen annan har rätt att bestämma om mitt liv och vice versa. Så om vi följer det lätta konceptet så får vi fram vad som är moraliskt riktigt och vad som är omoraliskt. Men är det moraliskt? Det är någon i självförsvar då? Okay. Det är en helt annan sak. I ett självförsvar där någon attackerar dig så har han brytit. Jo, men jag kan ju välja. Ja, om du attackerar mig, Thomas, ja. Så kan jag göra ett aktivt val. Jag kan slå dig på käften istället. Ja. Men jag kan också känna mig så pass trängd så att jag plockar upp mitt pistol som inte jag äger och skjuter dig. Ja. Det händer ju grejer, måste jag säga. Men då hamnar vi ju under natural law. Ja, men får jag bara säga, var går gränsen? Hur ser skalan ut? Jag tänker att jag kan känna mig extremt trängd, men ändå kanske nöja mig med att bara slå dig på käften och få dig att stoppa dina grejer. Ja, absolut. Ja. Men om jag attackerar dig så iscensätter jag orsak och verkan principerna. Ja. Och jag begår en omoralisk handling mot dig. Mm. Så det är det som just gör att jag får mig själv och i långa loppet ta ditt liv. Vad sa du? Justifiera det att jag i långa loppet får ta ditt liv så länge jag känner mig hotad. Ja, om du anser, ja. Vem i så fall sätter gränsen för hur extremt hotad jag behöver bli för att jag ska... Det är så frågan. Det är ju alltid olika grader på det, va? Men låt oss säga att jag skulle gå mot det. Ingen människa har ju lyckats skapa den perfekta X- och Y-skalan i just den frågan. Någonsin. Nej, men vi kan komma väldigt nära genom insikten om vad som är moraliskt och omoraliskt. Ja. Så att där Bibeln en öga för öga, tand för tand är faktiskt en riktlinje. Mm. Det låter kanske hårt, men det skapar också ett ramverk på vad man kan förvänta sig om man går över till omoraliska handlingar. Vilket gör att man får en självkorrigerande praxis om hur man ska bete sig. Men funkar det där på fotbollshuliganer? För jag vet ju till exempel att Black Army med AIK då, de anser ju att de har rätt att slå ihjäl varenda hammarbyare här i Stockholm. Jag har ju varit med och sett, jag har inte varit med i slagsmålen för jag håller ju på Djurgården. Jag bara skojar. Men alltså det är ju så att de anser ju att de har rätt att klappa till dem och så går de in i en restaurang sen och slår ihjäl halva haket här. De har ingen rätt att göra någonting såvida inte det finns en överenskommelse. Då är det helt andra spelläge som spelar. Ja, polisen kommer sen och säger att de inte har rätt att bura in dem och det är i alla fall lite skönt. Men här har vi Tony Karlsson. Det här är lite rolig grej faktiskt, tycker jag. Den är viktig. Så här. Tobbe och Thomas, han frågar inte mig. Vilken taskmörka. Vad är era tankar på hur era liv kommer att se ut om cirka 10 år? Vad önskar ni er? Alltså, ja, Tobbe först, så han är på vänstersidan då. Vad vill du vara om 10 år med ditt jobb, ditt liv, alltihop? Har du någon slags tanke på det? Har ditt jobb lett dig till att jag vill bli ännu mer av mitt jobb? Jag vill bli domare när jag blir gammal. Är det så? Vad vill du bli? Nej, det vill jag inte bli. Jag har aldrig velat bli. Och som jag sa i min inledning här, så jag har aldrig hållit på med... Vi har haft många saker som tangerar straffrätten och så vidare. Jag har aldrig agerat eller ens verkat inom brottmålsjuridiken. Och det är ett aktivt val som jag har gjort, som jag märkte under mina studier redan, att det där var inte någonting för mig. Sådär. Så att det, man gör lite praktik i domstol och så vidare. Och jag kände att det där var inte min värld. Så jag Vad ser du som nästa steg på trappsteg? Jag är väldigt sällan i domstolarna och jag är inte så jättefascinerad över den världen. Men för att svara på vad jag vill om, ja, det är ganska enkelt. Om 10 år så är jag en glad pensionär, tänker jag. Ja, det är faktiskt fantastiskt. Du kan kolla på mig hur glad jag ser ut. Ser du nöjd jag ser ut? Jag är skitnöjd. Då kan jag jobba med juridiken överhuvudtaget. Möjligtvis kolla på dagens juridik på framtidens text-tv. Liksom. Ja.
av mitt eget höga nöjes skull. Jag tänker att om 10 år så är jag en glad lax som glider runt med en kisströja på sig. Ja, och spelar lite elbas. Ja. Gött. Och du, Thomas, vad vill du, vad ska du om 10 år? Jag tror precis kanske att Thomas startar ett band, vad vet jag. Ja, det vet man inte. Så lirar du någonting, Thomas, förresten? Det är en bra grej. Spelar du någonting? Ja, nej, jag är väldigt omusikalisk. Jag är bra på att lyssna på musik, men... Men då kan du sjunga med Tobbes band. Nej, kan inte sjunga heller. Du nej, gör som mig och spela alla. Jag kan vara... Publiken är bra på. Men, du behöver en publik, Tobbe, så då har du en publik här. Och så har du en polare till på Orust där, så blir det 2 man som lirar och en som kollar. Men du då, Thomas, vad säger du då? Hur känner du? Skulle du vilja vara driva det här om 10 år? Skulle du vilja driva det här med Natural Law så långt som jag vill driva knapptryckarna? För mig är det så att jag är garanterad, men det är ingen som frågar vad jag vill göra om 10 år. Men jag är helt säker på att jag står på barrikaden för knapptryckarna och kommer att ringa myndigheter tills de tar mig fan avliva mig, va? Men vad säger du, Thomas? Vad känner du? Vad vill du landa i för någonting? Vill du slåss för det här med Natural Law eller vill du bli bilmäck eller något annat kul? Alltså, jag försöker se lite objektivt på det. Det enda jag kan göra är att försöka påverka i den mån jag förmår och kan. Och mina närmaste, jag har ju en telegramgrupp och bedriver ju min egen YouTube-kanal så att säga. Aha. Men som sagt, alla måste ta sitt eget ansvar och kan jag vara en del av den utvecklingen och få människor till att tänka kritiskt och ta sitt eget ansvar och faktiskt förmå att processera sina rättigheter korrekt i en domstol. Så tror jag det är någonting som kommer bli ett växande behov av det här så som... Ja, det politiska landskapet ser ut idag. Ja, men då skulle du kanske vilja hjälpa folk som har det svårt, men med just Natural Law som vapen och sådär? Ja, fast Natural Law skapar, alltså Natural Law är principerna och en del av dem är kodifierade i våra rättigheter i regeringsformen. Så att, men vet de det, fattar de det, de här gubbarna som sitter som lagbrängare? Det känns ju inte som att de förstår det, eftersom de har gett sig på nu knapptryckarna genom att säga att våra årsmöten inte stämmer, vilket de inte ska, då ska det skita i helt enkelt. Jag ringde ju idag och sa det här ska ni skita i faktiskt, ni har inte med det här att göra. Och jag kommer ta det som en personlig strid, även när lille Leif har slutat att göra det han gör. Så kommer jag ändå gå på tingsrätten och säga, hur fan kan ni gå in i någonting som inte har några... Det kan vi fråga på en gång. Vi börjar med Tobbe då, tycker jag. Hur kan tingsrätten, för du jobbar ju i såna, vad heter det? Environment heter det, va? Omgivningar. Miljöer, ja. Just det, du går omkring där bland de här slipsklädda sakerna. Hur kan tingsrätten säga att vi inte får göra på vissa sätt... Fast alla medlemmar är helt överens om att vi gjort helt rätt och styrelsen är helt eniga och allting är toppen. Men så är det en som inte tycker det och så lämnar han in det till dem och då lägger de in sina feta, långa syltfingrar i vårt beteende. Vad är det som gör att de kan göra det, hörru Tobbe? Nu är vi tillbaka på systemet igen då. Men, ja. Ja, jag har inte varit där på länge. Jag har slutat. Ja. Systemet som vi har skapat. Men det är en väldigt konkret fråga du kommer med, Uffe. Och jag måste i det här sammanhanget ge dig det sjukt tråkiga svaret att jag måste ha mer bakgrundsfakta för att kunna ge. Jag har fått det, men ja. Jag fick det tidigare idag. Ja, men det var så pass mycket så jag har inte hunnit på läsa på alltihopa. Okej, vi gör en uppföljning på det här när du läst på sig. Ja, så kan jag få återkomma. Men jag misstänker, och nu säger jag misstänker jättehögt, att det finns 2 saker där. Lite mer fakta än vad du redogör för nu. Ja. Och sen att något ganska processuellt fel har blåts. Ja. Jag har bara inte hittat det än, för jag har inte hunnit läsa igenom handlingarna jag har fått av dig. Allihopa. Det är klockrent tycker jag. Så att ge mig till på måndag någonting så ska du få ett mer kvalificerat svar. Mm.
Du kommer sitta två dagar i rad, kommer du sitta med huvudet i händerna och bara, vad har jag gett mig in på? Och du då, Thomas, då? Vad säger du om det? Jag har varit i konstiga situationer och så. Thomas har inte heller sett det här riktigt. Men... Nej, jag hör lite innan. Jag håller nog med Torbjörn där. Man behöver gå igenom handlingarna ordentligt och se hur Leif då har format sina yrkanden och på vilka rättsfakta han stöder sig på. Men om man inte tänker på Leif så mycket, utan man tänker mer på tingsrätten och att det står på den här sidan, förening.se, att inga lagar finns överhuvudtaget. Det finns inte en enda lag. Absolut, men domen ska jag alltid pröva in den stämningsansökan som har kommit. Mm-hmm. Den borde ligga till som första grund att titta på. Vad har han skrivit? Hur har han format sina yrkanden? Baserat på vad? Och sen därifrån får man se om det finns en rättsfakta med stöd i relevanta lagrum som man ger uttryck för. Och när det finns på plats så vill jag då gå och titta på vad domaren har gjort för bedömning. Och om det finns eventuella processhinder eller felaktiga bedömningar i hans förmåga att korrekt tillämpa lagen på fakta, om det finns några lagrum. I den ordningen hade jag ju börjat jobba på. Ja, det är så vi kommer att göra också. Men, får jag bara säga att jag tyckte det var väldigt bra sammanfattat av Thomas. Men jag vill lägga till en liten sak i Thomas. Det finns ju kärande i det här. Yep. Det vill säga Leif då. Mm. Och så som jag har förstått det så har svarande kanske, det vill säga knapptryckarna i det här fallet, inte kommit in med ett lämpligt svar. Men du anser väl också att ni inte har berättat den möjligheten? Och vi har kommit in med jättefina svar. Okay. Det är bara det att de tog bort han tog bort det sista årsmötet som icke gällande. Och tar man bort det årsmötet, det där jag utsåg som två år till som ordförande till nästa val då. Men tar man bort det årsmötet, det är som att faktiskt att skjuta ett vittne. Och säga, men jag tror jag tänkte på svaromålet i stämningen. Ja, precis. Mm. Ja. Ja. Ja, vi säger så här. Domstolen har ju ett ganska strikt ramverk att jobba utifrån. Det finns väldigt små möjligheter att köra en australiensisk breakdance freestyle. Helt enkelt. Men grundläggande är ju precis som Thomas berättade, en kärande kommer in med ett yrkande och beskriver sina grunder för yrkandet. Och där får den svarande svara på yrkandet och lägga fram sina grunder. Men det gick ju inte nu för att jag ansågs inte vara tillförlitlig. Då står domstolen där och säger, ja, men nu har vi inte fått in något giltigt svaromål helt enkelt. Ja, men grejen är så här, de tog bort möjligheten. Då har vi bara ta hänsyn till käromålet. Ja, det är därför det blir en treskodom. Men om man säger så här, de tog ju bort, han tillät ju den här att vi skulle ta bort hela årsmötet. Och i och med att man tar bort årsmötet, då tar man också bort att jag ska få svara in. Så trots att jag pratade med domaren över en timme, bara ett par dagar innan, och åkte dit personligen med allting, då var det ingen som sa att du är inte bemyndigad att göra det här, utan de har ju tagit bort årsmötet som bestämmer att jag ska vara den som är svarande. Ja. Och i och med att de tar bort årsmötet så kan jag inte svara. Alltså det blir moment 22, va? De absolut, säger, det här ska du svara på, och då gör vi det. Men då säger de, jaha, men vi tog ju bort årsmötet och det är där det är bestämt att du ska vara den som svarar. Mm. Och då kommer det sjukaste av allting. Det här måste jag bara säga, det här är sjukaste av allting. Då har vi till den 12:e på oss att svara. Till den 12:e. Men kan inte konkludent handlande komma in i bilden här, att utifrån att du har agerat i tron och under sken av att vara en ordförande baserad på det protokollet som stadgades, som sedan dömdes bort av tingsrätten. Ja, men jag har ju... Jag kan inte så mycket om just det. Är det Tobbe ska hjälpa till och jobba med lite grann sen och se vad vi kan lösa? Det är precis som Thomas säger. Det är ju liksom...
Men vi har väldigt mycket lite material att sitta och prata om. Det är mycket spekulationer. Och det är precis det som jag kanske vill läsa på lite innan jag fortsätter att spekulera i vad som... Men hur som helst, Alfa, jag kan bara avsluta det snabbt. Sen skiter vi i den här grejen, för jag ska fortsätta på måndag med det stenhårt här. Det är mitt nya livselixir. Och då ska jag vara påläst på måndag. Ja, lite grann i alla fall. Det är så roligt att de tar bort den som är talande för föreningen, va? Det gör de nu precis i den här Treskodomen. Och i och med att de har gjort det så har de tagit bort min chans att göra en överklagan, om man säger så. Och då säger de så här, ja men ni kan göra ett tillagt sånt här föreningsstämma, en extra föreningsstämma. Ja men då måste vi göra den med 30 dagar. Och gör vi den idag, det är den 16, då kan vi ha möte den 16. Men den 12 skulle det varit inlagt. Och det kan vi inte, det går inte. Så det här är ju, det är ett moment 22. Så på grund av det de har gjort så kan vi inte överklaga. Vad säger de om det då? Du har alltid rätt att begära uppskov. Ja, precis. Det kommer vi begära med hjälp av dig, Tobbe. Ja. Så jag tror att det blir ett jätteproblem. Det är ju den enkla delen i det hela. Ja. Att få ett uppskov. Här säger Björn, jag tycker Björn är rolig här, han säger sköna saker. Att fokusera på domstol och inte människor som styr besluten, så kan ni aldrig ha rätt. Ni fokuserar på en fiktion. Vad säger ni om det då? Att man fokuserar på en fiktion. Vad säger Tobbe om det då? Gör vi det? Förstår man det? Jag förstår vad Björn menar, och det är ju en evighetsdiskussion som har pågått inom rättsvetenskapen, inom rättsfilosofin, inom domstolsväsendet, inom våra juridiska utbildningar. Och det finns professorer som har avhandlat den här frågan på mycket högre nivå än vad vi kommer att lyckas med idag. Så, grundtanken är ju jättefin, att en domstol ska vara helt objektiv och vidare. Men det tar ju inte bort den frågan att till syvende och sist är det människor som sitter och ska ta besluten. Och vi har väl sett ganska många domar genom åren där som genomsyras av politisk ideologi och så vidare. Det tycker det ständigt ploppar upp nyheter om färgade domslut. Så jag förstår vad Björn menar, och jag köper inte hans resonemang, men jag köper att diskussionen finns, och jag förstår vad han menar, och det är ett dilemma som vi nog inte kommer att lösa, inte ens med AI. Ja. Nej, AI kommer nog inte att lösa så mycket. Jag läste faktiskt idag i tidningen att 95% av alla webbutvecklare som håller på med IT kommer vara onödiga till slut. Och det sjuka är att de som har hittat på AI, det är folk som håller på med just IT och sånt. Alltså de som håller på med ettor och nollor och datorer. Så att snacka om att man tar bort sin egen existens, va? 95% av alla jobb, säger de. Jag vill tänka, flika in, jag tänker så här att så fort en domare eller åklagare eller tjänsteman inte utför sin plikt utifrån samhällskontraktet, utifrån den tjänsten de har, den tjänstebeskrivning de har, så är de utanför sina auktoritet och roter. Det är klart, men det är, jag håller med dig. Visst är det så. Och men, så ska man då försöka göra en polisanmälan, och det här stadgas i NJA 1998, 319, om att en polisanmälan skapar då en processförutsättning. Det här stadgas också i rättegångsbalken 20 kapitel 8 paragraf om att du kan då driva vidare en civilrättslig talan mot det här tjänstefelet som begåtts. Det är den vägen vi får gå. Det är en smal, tuff väg att gå. Den enda vi har. Det tänker jag. Ja. Så ser det ut idag. Vi har justitieombudsmän och vi har justitiekansler och så vidare. Så att det är tufft. Alltså de är så färgade idag, tyvärr. Ja, men det är ju samma med våran
vi har ett SVT till exempel som ska vara minst lika artiska som de säger. Ja, jag vill bara säga så också, kolla här. För att förstå till full, och det här är inte mitt påhitt, men government kommer från latinets gubernare dementis, vilket betyder govern the mind, och det betyder mind control. Det är vad vi har att göra med idag. Och domstols rättssystemet har en väldigt stor del av hur hela grundtanken med domstol är att vi är ett kontrollorgan. Ja, och så därför så behöver vi lära oss, som du sa, juridiken. Men det är ett skatteverk också. Vad sa du? Det är ett skatteverk också, är också ett kontrollorgan, ja, och så vidare. Så ja. Precis. Så därför så, det är därför jag håller på med det här med ljus. Jag har ganska många institutioner som är... Ja. Så att man kan... Frågan om personnummer, det är också en sorts kontrollorgan. Ja, absolut. Men så att man kan se igenom det här och förstå rättssystemet, hur det är uppbyggt utifrån rättigheter och privilegier, och hur man då i till slut, till syvende och sist, hur man processerar det här i en domstol. För att som kampen vi har idag, det ligger inte på den globala spektaklet, utan det ligger i varje enskild medborgares kamp mot sina kommunpolitiker, och hur kommunpolitiken alltså bedrivs idag, hur de hela tiden höjer, tillverkar mindre parkeringsplatser, fler parkeringsleaser, högre skatter och gud vet vad. Men vi har ingenting att stå emot, för vi vet inte hur vi blir överkörda i tingsrätten idag. Vi vet inte hur vi ska utmana deras jurisdiktion, deras sakbehörighet. För de flesta är indoktrinerade till att tro att domstolen har jurisdiktion byggd på premissen att vi existerar. Nej, så är det inte. Utan det måste alltid finnas rekvisit på plats innan ett lagrum kan aktiveras och brukas mot den. Men om man säger så här, Agneta Nilsson har ju en faktisk grej som ni har pratat om tidigare ikväll här, tror jag. Det här med brott av normalgraden. Jag vet inte, jag kanske sov då, men jag känner igen det, för hon har frågat 3 gånger nu, tror jag. Vad menas juridiskt med att ett brott är av normalgraden? Verkar sjukt att våldtäkt skulle vara av normalgraden. Är det någonting ni har pratat om tidigare? Är det någonting? Eller? Normalgraden? Nej, men det är gott att prata om det. Frågan blir lite felaktigt ställd. Mm. Men jag vill också säga återigen då att jag är inte straffrättsligt någon större specialist. Men när man pratar om att ett brott är av normalgraden, så är det väl snarare inte brottet som är av normalgraden, utan det är straffsatsen som uppnår någon sorts normalgrad. Och då kanske ordet normal är lite dåligt ordval. Men jag tror ändå att alla förstår vad man menar. Att någonstans, om du har en straffskala som för någonting som spänner över ett visst antal år. Brottet A genererar ett straff, ett normalstraff till mellan 2 och 4 år. Ja, men då borde normallängden ligga kanske på 3 år. Men sen så får ju praxis utvisa om normalgränsen kanske bara blir 2 år, eller om det är 3,5 år. Det är där du pratar om normal. Tänk vad mycket som djuren i skogen slipper. Det är inte brottet i sig som försöker normaliseras, utan det är var placerar du in brottet i? Men tänk, jag kan nog tänka mig att det finns inte en människa inom juridikens glada värld som skulle vilja klassa våldtäkt till något normalt tillstånd. Men däremot, så man kommer tillbaka till den här XY-axeln vi pratade lite om förut då, att någonstans har vi då försökt skapa ett system där vi försöker pinpointa så här, ja, här har vi ett brott, och inom de här ramarna så ska vi då utdöma ett straff som alla kan vara någorlunda demokratiskt överens om. Och i den här rutan så hamnar vi där någonstans, blir normal graden då för straffet, inte för brottet. Men visst har vi kommit långt ifrån det enkla, raka och rena. För att jag ser det så här,
hela djurvärlden, det bara fungerar och fungerar och fungerar och fungerar. Och man vet inte hur länge den har fungerat, ganska länge kanske. Men vi människor, om man läser både historien, den som de har presenterat för oss, den är ju fruktansvärd. Och så den man kommer på kanske var den riktiga historien, den är fan minst lika fruktansvärd, om inte ännu mer. Och vad är det med oss människor som gör att vi alltid måste skriva ner allt? Att vi inte kan leva tillsammans i harmoni, va? Det kan ju alla djuren göra, känns det som. Och det är tur att de inte har domstolar i skogen, så att varenda räv som hugger någon annan räv eller någon mus eller någon så här, som säger jag har rätt till att vara mus, jag bestrider att räven ska äta upp mig. Att de klarar sig så bra och vi klarar oss så dåliga. Jag säger inte att vi ska ha naturliga, alltså nu pratar jag inte national law, utan jag pratar just skogens lag. Jag menar inte att vi ska gå tillbaka dit och sådär, för jag tror vi har förstört vårt rättspatos så mycket så vi har tappat kontrollen totalt. Så vi måste rätta oss efter natural law, tycker jag, för det är en jävligt bra lag. Samtidigt så utvecklar vi ju lagar hela tiden, men de här lagarna som till exempel tingsrätter och hovrätter och allting använder, det är ju inte ens ett korthus. För jag menar att det sitter rådmän, eller vad heter det, de här som sitter och bestämmer där i tingsrätt? Nämndemän heter det. Nämndemän, rådmän. Ja, menar nämndemännen. Jag var alltså utsedd till nämndeman och när jag satt i Ny Demokrati, jag skulle sitta alltså i en tingsrätt. Och då sa jag det, att går inte tingsrätten ut på att där ska man döma folk efter lagar? Är det inte lagarna som bestämmer i det här samhället som vi just lever i just nu? Och då sa de, jo det är det. Ja, men hur kan jag då få sitta där? Det enda jag har gjort är att jag levererade ett schysst PA till Ian och Bert. Och de tyckte jag var väldigt duktig på det där, så jag fick sitta med i kommunen. Och hela riksdag och regering består ju av såna här roliga gubbar. En del värdelösa och då är lite bättre kanske, va? Men hur kan man ha en tingsrätt? Det är liksom, och sen en lagbok. Hur kan man ens hålla upp den här boken så här? Så, bang, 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 bang. Och sen samtidigt säga det att nu sitter Uffe Bejerstrand här som nämnde man eller vad heter, och ska döma den här lilla killen som snodde någonting i en affär. Jag vet ju bara om det moraliskt riktiga. Han var väl hungrig som fan, och den här affärsinnehavaren kanske var en typ. Han kanske var en ICA-handlare, de där som gör 5 miljarders vinst nu när alla har det svårt. Så att, ska jag döma honom då enligt vad jag känner, då är jag ju mer för natural law liksom. Eller ska jag döma honom efter de vanliga lagarna, då är han ju en tjuv. Alltså det där hela rättssystemet tycker jag är fucked up. Och det är nog på grund av att människan är fucked up. Ska vi ge sista orden nu här till er båda här? För nu har jag ju snott åt mig en kvart. Tobbe, om du har någon slags sista ord här innan avrättning. Nej, skojar bara. Nej, men du har någon sista tanke, ja. Om hur tycker du att samhället ska se ut vad det gäller lagar och paragrafer? Hur tycker du vi ska vi gå mer mot en laglöshet, men att vi förstår vad som är rätt eller fel, eller ska vi binda in oss i ännu mer lagar och paragrafer? Hur känner du? Vad tror du? Extremt djup fråga och inte enkelt att besvara på som en liten glad och käck fredags avslutningskommentar. kanske ett nytt program en vacker dag. Ja, det kommer bli uppföljning på det här, lovar det. Håll i det. Men jag hoppas i alla fall att jag var tydlig med att jag har inte full tilltro till det system vi har. Jag förespråkar demokratitanken till stora delar. Men lite avsaknad av något som skulle vara bättre. Och jag tänker bara att vi har hittat något bättre än. Du visar upp den här blåa boken som är någon sorts greatest hits av lagtexter i Sverige. Om du skulle visa upp alla de här 90 000 lagarna vi pratade om innan, så hade du behövt visa en bild på Stockholms universitets juridiska bibliotek istället. Eller något annat universitet. Det
det är väl så långt mänskligheten har kommit helt enkelt, som jag ser det. Vi har skapat ett system där alla inte kan vara helt nöjda. Men som Thomas sa förut, ja, 10 stycken, vad var du sa Thomas, jag kommer inte ihåg, men skulle tvinga oss att gilla torsk. Eller fisk, ja. Så du kanske. Ja, jag säger fisk. Torsk för västkusten, men... Ja, och då har de kvarstående 2 personer fått finna sig att nu ska vi käka fisk liksom. För att kunna skapa ett samhälle som är hanterbart. Och jag tror i alla fall, återigen mina väldigt personliga tankar som jag inte vill lägga i knät på mina kollegor eller juridiken i stort, utan nu är det jag. Att det där systemet var nog ganska bra för en trav år sedan. Medan jag tror att nu har det då vuxit sig lite för stort. Vi ser ju ständiga exempel på beslut som tas genom paragrafer som inte vi har en aning om här. Inte jag på Orust och inte du i Stockholm. Och Thomas, jag kommer ihåg vad du sa. Malmö. Ja. För att jag har skickat dem till tror vi andra människor i Bryssel eller Strasbourg och ta de besluten som påverkar oss väldigt mycket. Så ja, lika väl som man skulle vilja att vissa städer, jag kunde sagt Göteborg där, kunde stryka ner sina flera hundra kommunikatörer som kanske inte behöver, så skulle man kanske kunna rationalisera lagstiftningen lite. Det finns nog väldigt många lagar som man skulle kunna plocka bort. Och du var inne på lite amerikanska lagar. Jag tänkte på den här i Utah, tror jag det är, som de bygger fortfarande huvudvägarna i Salt Lake City, tror jag det är, tillräckligt breda för att du ska kunna vända med ett sexspann. Det vill säga häst och vagn. Det är måttet på vägbredden. Vi har likadana lagstiftningar i Sverige som finns kvar. Det finns mycket som skulle kunna plockas bort. Det bör bli kanske lite för stor apparat. Mm, det så känner jag med. Och Thomas, ja. Vad känner du då som sista lilla trubbelutt? Jag håller mycket med i det Torbjörn säger här. Dock så med liten... Jag tänker att lagsystemet, om man läser det, är... I sin rätta kontext ganska heltäckande, där man har en kommersiell bit där kommunen reglerar handel i form av administrativa regler som då återspeglas i bihanget i lagboken. Sen har vi då, och det är då en administrativ process där vi ses som ett rättssubjekt utan kommersiell nexus. Och sen har vi den juridiska processen där vi faktiskt begår brott som faktiskt fungerar ganska bra idag. Så själva texten i sig själv tror jag inte det kan alltid göras kanske lite bättre, men jag tror det är den rättsröten bakom de människorna som sitter där som är det stora problemet tyvärr, att de har fått för stor makt och frihet att godtyckligt tycka och tänka och döma lite som de vill, och rättspraxisen speglar inte det som står i lagen helt enkelt. Det är där jag tror problemet ligger idag. Ja, det är som sagt. Vi har 3 olika syner men ändå ganska lika, tycker jag. För jag vet att till exempel Thomas där är väl en vän av ordning att man ska inte skita ner på honom för mycket. Det gäller samma sak med mig. Och jag vet att Tobbe, han är en kämpe också på sitt sätt. Han har kisströja på sig i vanliga fall. Kiss är ju stora och starka. Eller hur? Så är det ju. Men ja, hörni, vad säger ni? Jag har gömt den under skjortan många gånger i sammanhang som det bara skulle bli. Ja. Är det så? Ja, inte länge sedan jag var i Stockholms tingsrätt med... med kisströjan under. Ja, det är bra. Du vet inte, under skjortan. Ja, nästa gång jag kommer till tingsrätten då ska jag ha en tröja under min skjorta som står fuck you på. Jag tycker tingsrätten går fett bort när man har sådana här, vad sa du, hette det nämndemän? Nej, men heter, ja, det är väl det heter. Ja, som bara är politiker. I vissa mål har man det.
Ja, i mina mål har de haft det i alla fall. Hur som helst i alla fall. Jag är jätte skitglad över att ni hängde på här. Och vi gör om det här sen. Vi kanske blir fler i en panel där det är ännu fler. Kanske finns fler lagvarianter. Gör det förresten, Thomas. Finns det fler grejer än Natural Law och det här som stackars Tobbe måste slava över under hela tiden? Det finns Natural Law, det finns Mad Made Law. Okej. Vad sa du sista, Thomas? Man-made law. Man-made law, ja. Ja, nej, man-made. Och båda har sin plats. Alltså, det är inget konstigt att vi har behangsdel, alltså administrativa regler. Det är också för folkets nytta. Men i och med att vi är så, vad ska man säga, okunniga och förstår skillnad mellan distinktiv skillnad mellan rätt och fel och hur en rättsprocess ska föras, så har det lett till att vi har somnat vid ratten, och de som skulle vara våra företrädare och tjänstemän som ska driva den här rättsapparaten har kunnat ta över helt och hållet och bedriva en rättspraxis som inte helt överensstämmer med vad lagen säger. Jag tror det är en bra början att börja där, och då får varje enskild medborgare måste ta sitt eget ansvar. Mm. Om man vill ha frihet så får man ta ansvar. Då kan man leva som jag har gjort hela mitt liv. Jag har gjort det jag tycker är moraliskt riktigt och skitit till det andra. Det har varit lite böter här och lite böter där, men jag har aldrig... Jag kan säga så här, jag känner inte någon som har haft ett sånt fritt liv som jag har haft. Vi har alltid gått på det som jag känt var rätt och riktigt, och så länge det inte inkräktar på någon annans liv. Det som jag vill göra, som bara jag har att göra med, det gör jag. Nu blev det lite kaotiskt där när min son blev polis, kan man säga. Speciellt när jag ska köra honom mot enkelriktat på ett ställe där det bara är enkelriktat. Och jag säger, han säger till mig, farsan, du kör inte här. Då säger jag, jo, i den här bilen så är det min son. Och så sitter han och mår jättedåligt. Men det är intern humor. Och sen parkerar någonstans, och så kommer min dotter och sätter lapp på bilen, för hon är ju lapplisa. Som sagt då. Men skitsamma, nu åker vi. Tack jättemycket för att ni kom med här ikväll, tycker jag. Och bara för att visa hur skönt man kan ha det en dag som när det inte är snö överallt, utan när det fortfarande är liten global uppvärmning, fast man känner ju inte den så ofta här i Sverige i alla fall, så tycker jag vi ska köra en låt som heter Upp på tå med Magnus Bergman, som jag tycker är så... Man blir bara glad, och så texten är så pass jäkla bra. Tack jättemycket för att ni var med, båda två faktiskt. Hur mycket som helst. Tack Uffe, tack Tobias. Mm. Och så tack. Ses vi väldigt snart igen. Jag säger till er. Ja. Yep. Chup, chup. Ha det gott. Hej då på er. Ciao. Hej.